Welcome to the show let everybody know i'm done playing the game i'll break out of the chains you better buckle up I'll pour another cup this is my bohemian so drink it up my friend Ja, det rullar dit det lutar med folkbildningen. Det kan man säga. Mm. God morgon på dig med. Ja. <laughs> ja, det händer grejer. Ja, Faktiskt. Jag, tror vi såg, vi, jag tror jag såg vi i fredags att vi, vi, vi misstänkte att vi skulle göra det. Mm, faktiskt. Ja. Mm. Det är nog helt otroligt alltså. Och, och ja. Det här ja, elektrosmågen ska jag att säga. Men det, ja, det, det här elektromagnetiska strålningen alltså. Mm. Det hände lite där. Det är, det är inte bara nor norrsken alltså. Det är inte sådär. Nej, det är inte det. Och det kommer vi tillbaka till i massa sammanhang och det verkar som att man är känsligare nu med att föregå händelserna. Eller när, man, när någon föregår händelserna och börjar tycka en massa egna saker. Mm. Ja, Så där, och hur ska vi göra nu? Det är helt enkelt. Men ja, Mm, det är inte populärt att dela de här båtarna till exempel. Det är inte populärt. nej äh, Och det kan man ju kanske tänka sig i, i, i det här läget att man inte ska vara alltför offensiv i de delarna. Det, det, jag kan för, köpa det argumentet sådär. Alltså, men, ja, samtidigt det är vi min i NATO nu så det borde väl ändå... Ja, jag vet inte. <laughs> nej, det är annat, vet. Mm, ja <laughs> Ja, kära vänner. Ja, klockan är 12.01 den 13 maj 2024. Och det är en ny vecka och den kommer bli händelseriktig Det är helt säkert. Mm. Helt säkert, ja. ja. Och, och därför, kära ni, så det är det dags för ett måndagsmys. Oh, de magiska handtecknen Ja, precis. Det är exakt det det är. Alltså. Det är Bara sånt är så alltså, konstigt. Ah. Oh. Elektromagnetiska handtecken. Ja, lite så. va? Faktiskt elektromagnetiskt värre. Mm. Och som alltid det största av tack naturligtvis för att ni oh, ja i den förändring vi vill se i vår omvärld. Ni ser ju det här går ju med en eh, mycket större, högre hastighet än vad det har gjort någonsin tidigare. Mm. Det gör ju det. Mm. Det är lite grann att om, ja nästan döda. <går> Påminner mer och mer om 911. Det här det närmaste fritt fall helt enkelt. Ja, ja, det gör ju det. Det rullar så att säga knappt längre, men när det rullar i alla fall så är det på sjön det kan rulla också. Och då har jag börjat med att posta en sån här, ja, om två båttyper då, LCS då, littoral Combat Ship då, Freedom-klassen i en klass då, Independence Independence-klassen. Frihet och Oberoende heter de här klasserna alltså. De är inte riktigt kompatibla med det amerikanska systemet i övrigt. Nej, så är det ju sagt. Ja, är inte det konstigt? Och dyra är de, också. Ja, det är de också. Det där är konstigt. Ja, det där är konstigt. alltså. Ja, Hur det kunde jättetyra bli så... båtar som ja. inte vira med resten. Ja, det, det Ja. Och, och de här är utvecklade, de här båtarna då. Som delar i ett sådant här LCS-program. som... Ja, med ny, nya klasser, liksom. Sådär. Med... Ja... Jättekonstigt, alltså, hur det här verkar ha gått till. De fått nya idéer om vad de ska använda båt här, så man ja, jag ska vet inte, det känns, det känns ju nästan så. alltså. Inte utan att. Mm. Det är, det är ju någonting med de där jävla båtarna, det är inget snack om det det alltså. Mm. Och det har du ju varit länge i pre Jag menar världsdominans över haven har ju många gånger ja, vilat ja, på. Och, så ja. vi så ja. och, och det vet man ju inte riktigt hur, hur mycket det här har färgat av sig i väggarna. Inom försvaret alltså. <laughs> Nej, det vet man ju inte. Det verkar gå hårt till Man vet bara att det har gjort det. <laughs> mm. Mm. Ja, det verkar som att Sjojgu har absolut inte gjort sitt men nu ska han flytta Nu har han gjort det han ska kanske snarare. Så är nog bra uttryckt ja. Det, ja. Man det verkar lite så där. Mm. Mm. Han har ju varit med ett tag. Man måste hålla ögonen på båtarna. De är på vattnet. Mm. Det är viktigt. Inte alltid men ofta. Ja, ibland står de på land. Mm. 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 Faktiskt. Ja och de här båtarna är inte byggda av samma gamla vanliga firmor heller, de här amerikanska, utan det är andra firmor som har byggt dem. Tänka sig! Det var ju också märkligt. Ja, intressant. <laughs> Lika märkligt som dina miner. <laughs> Va? <laughs> mm. Jo, men det är det som är, det är, det som är han, roligt med han ukrainaren där som ska bli diplomat, ja, ambassadör där. Han kan göra den här djävulska jag det är jag helt säker på. Alltså. Han, kan vrida, det... han kan vrida ansiktet åt alla möjliga håll. Liksom. Det där, ja. Han kan nog ge fan och röra ansiktet någonting också. Ja, det, det ingår ju det... i, i den här neuromuskulära kontrollen. Han kanske inte ens har tagit vax, ja. man vet ju inte. För det sägs ju att vaxet är lite dåligt för ja, nervsignaleringen. Nervsignal... Mm. Ja, det verkar som det i alla fall. Mm. Ja, men det är i alla fall lite klämmigt i alla fall. Det är på något vis så att man i amerikanska sammanhang tycks vilja undvika de här gängse Kanske lite grann det där som vi brukar prata om, svängdörrarna eller så att in mellan det ja, och det militärindustriella komplexet alltså och via FMV då. Mm. De verkar ha tyckt det var dags att dra ner på den verksamheten. Ja precis och det verkar ju vara lite grann och, och dessutom verkar det som att det blir en ekonom som blir chef för Uh, Ryssland för... ja. Ja, inte det konstigt? Istället för militär. Det verkar som att de vill ha in nya öppensinniga grejer där. Ja, vet jag vet inte. Det verkar Ja, men det vet jag inte om det är koordinerat med någon annan kanske. Nej, det gör man ju inte naturligtvis. Någonting Nej. som slog mig när jag läser det, det var ju roligt. engelsmännen hade ju alltså en minister för ekonomisk krigföring under <laughs> andra världskriget. Ja, till exempel. Tänk som... att det fanns sånt redan då. Ja, det var märkligt. Ekonomin det verkar spela roll. De, de tryckte ju pengar och, och spred ut i andra länder för att skapa inflation sa man då. Men, eh, ja, fast det var ju mest så att de var så klumpigt gjorda så de var falska. Ja. Och, och, och sen var det misstro mot betalningsmedel och såna här grejer. Det blev det inget bättre av. Nej. Mm. Just det, ja. Ja, det här med gamla inkrökta beteenden, så att säga. Rotade, stadfästa. Ja. Etablerade strukturer. Ja. Men innan vi går in på etablerade strukturer så ska vi väl säga tack, va? Jag Snart, men, vi men vi ska och tacka och för och gåvor på Swish och på Patreon och för att ni fördjupade på Karl nu som numera börjar bli en ganska så välfylld skattkista med information. Ja, den fördjupningen är värd en del nu, det märker man. Mm. Och återigen tack för att ni hakar på Telegramtjänsten också i det här. Ja. Skål på det. Ja. Så måste du gå läsa länsa snart i alla fall. Ja, det här med, med. på äm ämnet totalt överraskande eller så in i helvete överraskande kanske till och med. Så vi meddelade Mitthem i Sundsvall att de pausar ett stort avtal med en entreprenör på grund av en miss i upphandlingen. Det är oväntade grejer alltså. Ja, enligt bostadsbolaget handlar det om ramavtal som förlängde sitt tron om att allt gick till på ett korrekt sätt, vilket det alltså inte gjorde. Än. Och det här beror på den mänskliga faktorn alltså. Jaha, eh, gjorde att, förläng att förlängningen av ramavtalet gjordes några dagar för sent. I praktiken kan det innebära att det inte finns något giltigt avtal för aktuella projekt, det skriver bolaget i ett pressmeddelande. Och, och, och det verkar ju lite märkligt kanske, men det kanske var någon förhandling på sidan här som inte var slutförd då eller? Någon muta som inte betalade eller någon ville betala kanske eller hur det nu kan ha gått till. Mm. Det nu ha gått till. Och, och, och hela projektet som nu pausas på grund av avtalsmissen rör ett stort stambyte i Alnö och in, infattar 216 lägre och totalkostnader på 190 miljoner som löper under fem år. Och, och det är ju liksom några spänn det också. Ja, då. ja, det är det Ja. Och, och det visar tillräckligt, sig att... tillräckligt stor summa för att det ska locka ja, folk och att och, Enligt granskningen finns det uppgifter om en potentiell intressekonflikt mellan en medarbetare på Mitthem och en entreprenör. Det, vill säga, det var lite ja, konstigt. De gamla vanliga svenska alltså. De kanske kände varandra. Ja, men du vet så fort de fick kännedom alltså den 6 maj om att avtalet inte är korrekt förlängt stoppar vi allt arbete. Det är vi på ja. mitt hem som har begått misstaget, inte entreprenören. Nej, tror någon det. Ja. Ja. Sedan vi fick beskedet har vi fokuserat på att ha en upp och transparent dialog med entreprenören och vår ägare eftersom vi förstår att det här är något som kan påverka förtroendet för såväl oss som bolag. Ja, det tog... klart betyder det ja. hur fan ska vi reda ut det här utan att hamna i skiten? Ja, det kan man ju säga. Ja, ja och, hela kommun, och hela kommunkoncernen också. Menar de på allvar att alla kan vara inblandade som man drar analogin till det du just sa då? Mm. Och, och, då, och förstärkningen på slutet alltså från en låta Björklund är Vi vill göra rätt och om vi har gjort fel måste vi göra om. Ja, mm. jag vet ja. inte. Nej, det enda som är överraskande här är att, att det, det kommer fram så här snabbt och tidigt. Mm. Det är det enda som överraskar överraskande Och det ska man heller inte vara överraskad av för det är de tiderna nu. Ja, man det, kan väl säga det. Det var den sjätte. Eller mm. Ja. Och jag har det det en knapp vecka. Mm. Mm. Och samtidigt sant, och, Ja, okej då. Ja, och, och samtidigt så verkar ryska militären göra någonting konstigt och det verkar som att man inte får publicera på de här båtarna som inte hör till de övriga liksom på något vis. Mm. Det ser nästan ut som det är liksom ett mönster. Visst. Mm. Ja, det är ju märkligt. märkligt. Ja. Det där är ju konstigt alltså. Tord mm. Strömgren. Han börjar prata genast om kommunhuset och parken och ja, det var illasinnat av honom tycker jag. Mm. Och, och, och på samma tema då, då så var jag på fotboll i lördags med en bekant som är verksam inom en fotbollsförening, dock inte Sundsvall alltså. Du och, var alltså på fotboll på riktigt i verkligheten. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. ja, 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 ja. Det har var, var varit mycket annorlunda resultat eh, faktiskt. Och, och Dessutom sprang vi på någon sån här ansvar för, för brandskyddet i, i en tredjedel av Sverige. Liksom. Och han, han hade en klockren beskrivning i alla fall på hur Ja, Hur bränder uppstod, det var inte så mycket att be för, det var väl över 90% som anlagt tyckte han. Liksom. Det vet man ju inte. Mm. Äh. Nej, det ja. vet man ju inte, men han borde ju hålla lite koll om han vill det. det man ja, den här andra då som var från andra idrottsförening som inte var sund, för han, ja, han poängterade ganska noga liksom, det här med våldsrapporten som polisen kom med angående 22 urspårade fotbollsmatcher i Sverige 2023. Och, och det kan man säga... Aftonbladet tog upp det där också. Det var kraftigt överdrivet skulle man kunna säga. Mm. Mm. Ja, det är inte första gången vi får uppgifter om att det är så. Nej, det verkar vara som det är en budgetubåt nästan det där. Lite åt det hållet va? Mm. Budgetfotboll. Polisiär budgetfotboll. Ja, det verkar lite så faktiskt. Ja. Och det var inte så de... lite förvanskat heller. Nej. Det var rätt så ordentligt förvanskat. Så jag ljuger kan lika väl vet ordentligt. Ja. Mm. Konstigt alltså. Ja, och ändå är det väl så att om det här ska förändras så att säga. Sen vet vi inte hur egentligen hur det blir med det där arenaidrotten. Därför att det bygger mycket på spel, alltså de här spelbolagen mm. inblandade i det här. Och Nu visar det sig då i om i om jag inte missminner mig helt. då. Mm. Det var någonting med spelbolag och tvätta pengar, va? Något. Och gängkriminella. Ja. <laughs> ja. ja. Men kan det hänga ihop, det här då, då? Nej. Nej. <laughs> Och, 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 och det är ingen risk att polisen har folk i klackarna för att få fart på eländet också? Nej, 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 nej. nej. Hur skulle det se ut? Så kan inte polisen... Nej nej, nej, nej. Han var ju bra den där också. Där. Han är den där AIK-klackledaren som blev HA-president i stan där i Stockholm. Mm. Vad är liksom bara vilka karriärer. Vilka karriärer, ja. Snabba är de också. Ja, Ja, precis alltså. Mm. Det. Ja, det där rensar sig inifrån eller inte alls skulle man kunna säga. Så lär det nog bli ja. mm. Men frågan är alltså vad det där blir kvar av det där om man tar bort det här uh, spelandet alltså. Det... Mm. Ja, och hur mycket idrott har vi här i världen om att ta bort? Det är en jävligt bra fråga. Jag misstänker att det är betydligt mindre än nu. Ta bort spelet, så han säger, säger den här som är mer insatt än jag. Då, är det han säger, tar man bort spelet kan de lägga ner det på en gång. om en bra. vecka så är det slut. Mm. Mm. kan jag tänka? Kan ja. tänka Ja. Sova med fienden, en artikel av vår kära antikorruptionsexpert på ett privat vinstmaximerande företag, Louise Brown. Ja. På, okay. ja. Ja, vi ska inte säga så. Vi vet ja. Nej, men äh, ja. Handlar det om andra de här gängen då? Är det Kan en gäng vara att, är, är, Man tycker ju inte liksom att investorsledningen ledning är någon gäng eller? Jo, det tycker ja, man. <laughs> ja, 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 men det, men man... nej, i allmänhet inte det, det. är inte vad de i de termerna, man tänker. Nej, nej, det kan man ju <laughs> tänka på. Mm. ja. Men det är hög tid att börja se dem som ett sånt faktiskt, för det är värsta gänget av dem alla. Mm, mm. Och det, borde inte, det är inte så svårt att räkna ut. Men Det är klart att den som äger mest tillgångar, mm, mm. det har nog inte en, vad ska vi säga, den mest altruistiska människan. Nej, mm. mm. ja, ja, det, det är, är ju svårt det, det där. Vem kontrollerar den som kontrollerar och så vidare i det här? Mm, mm. Det är ju alltid det här. vem observerar observatorerna? Ja, det verkar som att man vill ha en kontrollmyndighet ovanpå polisen som man har i alla andra länder på jorden. Ja, det verkar ju, de verkar ju ha behov av det där så det kanske vi har här också. Då. Det vet det vi ju inte riktigt än. Nej, för vi har aldrig provat. <laughs> det har alltid fungerat så jävla bra här. Ja. Det har aldrig funnits namnledning. anledning. Ja, man vet ju inte riktigt. Nej, man kan ju bara sitta och spekulera så där lite. Och så verkar det bli vårstädning då på fler håll då. Inte bara i, i, i ryska statsledningen och i, i militära sammanhang och, eller ja. Det verkar bli som något förslag här om, om att utreda sammanslagningar av Sveriges Radio, Svensk, Sveriges Television och Utbildningsradion. Sverige är udda alltså. Ja. Även det alltså. Det är ja. ju konstigt. Och Göran Hedlund var ordförande i den här kommittén. Den fina killen som jag intervjuade en gång som inte på minsta vis ville kännas vid det här med hur pengar skapades. Slut sa jag. Ja. <laughs> så var det färdigt. Han ville inte <laughs> prata vidare. Jävla sopsnok. Efter jag hade förklarat hur det var också. det var det färdigdiskuterat. Mm. Ja, ja, det där är helt suveräna. När han, jag kommer inte ihåg ordagrant. Men han ber ju där förklara pengar är. Man ser ju hur du bara lyser upp. Ja, ja. Ja, såg jag det <laughs> Och så gör du det på 12 ja. sekunder ungefär. <laughs> ja. Sen vill inte prata med Ja. Det var tråkigt. Då. Ja, det kan man ju säga. För honom. Jag lite svårt lite svår säga hur vi ska ha det men jag tycker nog att vi ska ha public service ändå. Ja. Alltså. Ja. Jag är för public service. Men, men det är väl lite grann som i försvaret då, det sitter lite mycket i väggarna kanske. Det är som för försvaret och polisen och... Mm. och det kan inte ens vara på något annat sätt. Hallå, 80 procent av det moderna kriget. Mm. Och hur går Nej, det, det med, med, med kopplingen till den här förvaltningsstiftelsen då? Eh, ja. Den är kopplad till, till Wallenberg. Det är det Ja, Faktiskt. ja det kan man ju undra. Mm. Kan man, Och Bill, Bill som vill vaccinera kossorna så de inte fiser så mycket. Det är klart han vill. Ja, men det är väl liksom rätt så lagom nivå för svenskar i allmänhet? Det är väl en lagom... Det, det är kanske någon svensk reagerar på och tycker att man, det verkar dumt. Men man... Nej, jag vet inte. Ja, men man vet men det är sagt så ska jag, ska jag ärligt hålla att ni tror att jag inte alls vill ha in Men men, det är sånt som måste bjudas. Ja, och som sagt, federationsrådet i Ryssland har fått kandidater en kandidatlista av Vladimir Putin då och det kan man ju... Ja, det, det är ju den gången de har det har här men det verkar som att nu stuvar man undan lite grann här alltså. Mm, och stoppar in den här Andrei Belousov Ja, istället. Så man och, har lite koll på ekonomi och sådär också. Ja, faktiskt. Och det måste passa den kommande dynamiken. Det blir en annan typ av dynamik alltså? Uppenbarligen ja. Mm. <laughs> det är svårt att tolka på något annan. sätt. Ja på sikt kan man nästan se att försvarskostnaderna kommer att gå ner något så ända in i helvete vad det lider här. Mm. Mm. Det är högst troligt. Ja. Mm. Och då och eftersom det är många människor som lever på det där så kan man ju tänka sig att det kan bli lite tjurigt. På sina håll ja, precis. Mm. Ja, det är Argumentet att det, säljer inte vi vapen så gör någon annan. Jag tror inte det håller längre nu. Nej det gör det ju inte. Det är samma det här jävla alla de här fredskonferenser och fredsforskare och fan och hans mormor. Liksom. Ja. De gör karriärer på att forska om fred. Hur mycket, hur mycket fred vill de ha då? Ja. Så mycket som samvetet tillåter. Ja, och ekonomin förordrar. Ja. Och stackars för fått sparken och får löpa gatlopp i svenska medier. I svenska medier. Ja, ja. Dramatiken är påtaglig där alltså. Oh. Och, och ja, jag vet inte riktigt så där alltså, Han, han eh, det ryska säkerhetsrådet är väl en rätt så viktig grej och där ska han vara med i alla fall då. Och, han, ja. Ja, det, är, det är det viktigaste organet då för strategiska beslut i nyckelfrågor för landets fortlevnad. Alltså. Mm. Mm. Ja, jag vet inte. Nej, jag vet inte heller, men jag tycker inte det ser ut som en sån där jätteallvarlig petning från hans. Nej, jag tror inte alls det är det faktiskt. Nej, det tror inte jag heller. Och det var hans ställföreträdare som torskade på mutbrott. Mm. Det tog man som anledning till att han fick sparken i svenska ja, medier. Ja. ja, Ja, jag vet inte. Men han gjorde ju en annan bra grej. Han startade ju ett företag på sidan. Mm. Var, det, var det han som gjorde det? Ja, konkurrenten till... Ja, Wagner? Ja. Okej. Okay. Mm. Och vad heter de då? Nej, det Men det är alltså, principen är ju ändå rätt så... För Wagner kan ju inte... Det kan ju inte uteslutas att Wagner kanske har varit lite... <laughs> lite tveksam sådär. <laughs> mm. Mm. Ja, det där är ju bra och dessutom måste man ju faktiskt göra sig av med de här. Ja, ja, ja. Det ja. där har vi gått igenom mer än en gång. Vad mm. fanns ska vi göra? Ja. Som sagt det var, jobbigt att ha de där kryckorna till grannarna. Ja. Ja, faktiskt. Mm. Och alla svenskar har blivit... Nu är det inbördeskrig i den ryska statsledningen alltså. Klart, det, det är klart, det är precis något bara han kastar kärnbomber på varandra taktiska. I ja, ja. <laughs> man. Ja men lite sådär va. Ja. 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 Går och skrik. Ja, Sack, faktiskt. Mm. Och ja, det är så mycket som är konstigt nu. Kanske några tycker men för många så blir det ju helt glasklart egentligen vad det är som sker. Vi klarar och klarar för många. Man kan säga, det är väl bara två vägar att gå. Antingen blir det faktiskt klarare och klarare för folk börjar fatta eller så blir det bara helt... Ja, jättekonstigt allting. Mm. Inget håller ihop längre. Alex Schulman har gjort ett, gjort ett försök idag att eh, sammanfatta det här konstiga då. Och, och hur går allting? Nå, inte bara det kanske. Utan, hur, hur går allting, Romina? Kan vi få en uppdatering i, i rubriken då? Det är ju underligt. När det gäller gängvåldet visar regeringen prov på både beslutsamhet och bubblig Men för klimatfrågan finns det uppenbarligen inga snabbspår, skriver Alex Ohlman. Alltså. Det var länge sedan man hörde något från klimatminister Romina Pourmokhtari. Porm det spännande med en uppdatering. Hur går allting? Klarar vi Parisavtalet? Ja. Det finns ett snabbspår faktiskt för det Det är det som leder mot utgången. Ja. Fixar vi netto 0 till 2045? Som det var sagt och lovat. Gör vi vår del av arbetet här i Sverige? Nej, inga svar. Romina håller mycket låg profil. Ja, varför tar man inget snabbspår? Skulle, är det svårt att ta snabbt. Vad tänker man gör, man gör så snabb. snabbt. Vi, vi skär ner allting sådär. och så har vi gjort det. och... Då har vi stoppat den här klimatuppvärmningen. Ja. Vad händer då om vi inte har stoppat den klimatuppvärmningen fast vi har gjort allting? Kommer ingen undra då? Hur, men ni sa ju att det här skulle fungera. Har vi gjort det här i onödan kanske? Kanske. Ja, det vet man ju inte. Nej, jag, alltså, av alla jävla dumma frågor som finns på, på bordet så, så är klimathysterin det, ja, det. är så jävla sinnessjukt. Äh. Ja. Alltså, den som fastnade i det och ska argumentera, det, men det får ni göra utan mig ja. ja. När det gäller utsläppen var det senaste vi hörde att det inte går att besluta om dem hur som helst. Det är ingen man hafsar iväg. Frågan måste först utredas, meddelade ministern i vintras. Under året ska en utredare i lugn och ro få sätta sig med de här sakerna. Det är ett ut, av utomordentlig vikt att han eller hon får arbeta metog, ska inte hen, ska det väl stå. Ja, metodiskt noggrant. Det är en bred palett av möjligheter som måste diskuteras enligt miljöministern. En kritiker skulle kanske säga att det går för långsamt men Ja, Kanske är det bara helt enkelt rimligt att de viktiga saker måste få ta tid. Alltså hur lång tid som helst. Till, kanske. Ja. kanske är det något som kännetecknar den här regeringen i stort. Att den är noggrann, pålitlig och att den visserligen tar tid på sig men när saker blir gjorda då blir de gjorda på rätt sätt. Nej, inte riktigt. När strängare lagar för att stoppa gängkriminalitet ska skapas och införas, då går det i, en väldans fart, eller i världens fart. Ja, Det finns ett annat område där regeringen inte alls har samma behov av att utreda saker i lugn alltså. och ro. Det är näst strängare lagar för att stoppa gängkriminalitet ska skapas och, och införas. Då går det i världens fart. Mandatperiodens nya inord snabbspår. Om jag fattar det rätt så är snabbspåret ett mirakelliknande sätt att utreda och förbereda en ny lag på ett sådant sätt att det går mycket fortare utan att för den sk sakens skull äventyra kvaliteten på lagstiftningen. Verkar ju helt fantastiskt. Frågan är ju bara eh, varför inte låta allt gå i snabbspåret? Allt som inte går igenom Stockholmsbyråkratin kommer ju automatiskt hamna på ett snabbspår. Ja, så kan, jag... man säga. ja så kan man ju säga. Mm. Men jag antar att regeringskansliet är i de här utredningarna. Då kan det bli någon annanstans än i Stockholm utredningar. Det är ju så. Mm. Och justitieminister Ström är hittills mycket nöjd. Han konstaterar att regeringen har behov av att angripa de här problemen både med full kraft men också i ett högt tempo. Men säger att det inte alls kommer att slarvas för sakens skull. Regeringens förslag om skärpta straff för vapenbrott skulle börjat gälla i april men snabbspåret gjorde att de kördes på redan från januari. Visstationszonerna skulle egentligen utredas noga och eventuellt träda i kraft i början på nästa år men frågan sattes i snabbspår och det gäller redan nu. då. Och I detta arbetar regeringen för högtryck för att snabbt och väldigt snabbt alltså, kunna börja med bred kameraövervakning. Stora ingrepp som införs utan att någon riktigt inte granska. Bara ut med dem för nu är det bråttom alltså. Ja, hur, hur ska det gå till? Det, det vet ingen just nu, men ingen alltså. Först måste vi nämligen invänta en utredning som Puro i eller Mokhtari beställd i vintras. Jag tänker på Romina Pourmokhtari och klimatfrågan. Många eller många skulle nog karakterisera också den som brådskande. Jag vet att de har skrikit att vi dör ju vilken dag som helst. alltså. Men det verkar ju inte bli så ändå. Vi har haft tio år på oss nu sedan 1960 någon gång. Ja, och oljan har tagit slut för länge sedan. Ja, ja. ja. Men här tycks ändå finnas alltid i världen. Jag sätter mig ner i lugn och ro för att förstå vad det är som händer. Det finns alltså ett övergripande mål om att Sverige ska få ner nettoutsläppen av växthusgaser till noll år 2045. Hur ska det gå till? Det vet ingen just nu. Alltså, ingen vet det. Det är ju konstigt. Först måste vi nämna... Hur vet han att ingen vet det? Ja, det kan man ju fråga sig. Det finns ju bara ett svar på den frågan. Ja. Först måste vi nämligen invänta den utredning som Pourmokhtari har beställt. Då. Och Hon har inte ens utsett vem som ska leda utredningen. Verkar ju inte vara så bråttom då. Nej. Arbetet står än så länge stilla. Ja, det kan man ju tänka sig. Och när det väl börjar kommer utredningen att ta tre år på sig. Det är den tid han eller hon behöver. Tre år innan det ens kan börja fundera på att ta beslut om att sänka utsläppen. Ja, det säger väl allt? Ja, mm. Regeringen som visar prov på sån snabb beslutsamhet när det gäller gängvåldet. Skulle, inte, skulle det inte vara en idé att låna ut lite av den där bubbliga energin till, och, och den bråskan till klimatfrågan? Man känner tydligen inte någon sån stress eller hets. Det verkar uppenbarligen inte så. Här. Nej. De flesta är väl överens om att miljön och utsläppen inte bara är en ödesfråga i vår tid. Den är också akut. Det är inte så bra om alla är överens om det och det verkar inte hänga ett skit ihop med verkligheten. Det var, gjorde de inte någon undersökning här nu till EU-valet att just vi svenskar vi prioriterade just miljön? Och, miljön. och, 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 och Mello kanske? Jag jag vet inte. Vet inte. Oh, <laughs> Men det är mer ja. mental hygienisk ja, miljö. Ja. Det, där. det är bråttom på riktigt. alltså. Kanske kunde man försiktigt föreslå för regeringen också att också klimatfrågan hamnar i någon sorts snabbspår, avslutar han med. Ja. Är det, inte liksom, det verkar så inkonsekvent. liksom. Varför? Det är den övergripande frågan viktigare än alla andra. Mm. Ja, det har vi blivit itutade it nu fan hur länge som helst. Ja. Hela 2000-talet alltså nu, nu, nu börjar det ju liksom mer och mer ser ut som att det är inte så viktigt och det är inte så bråttom och det är inte... Nej och sen tittar du då på siffrorna på koldioxid och sådär, nu kommer jag inte jag ihåg ja. är, Utav atmosfären så är det ju så här lite som är koldioxid. Ja. Utav den koldioxiden så är det som Sverige släpper mm. ut, fan, det är knappt med. Mm. <laughs> Men ja. det ska stoppa klimatet. Mm. Och sen har vi det här också, de ljugit om precis allting. Utom klimatet, ja precis. Klimatet. Ja. Och, och Romina gjorde tappert försök att övertyga EU då om att förbjuda lövbränning på egen tomt. Ja. Till och med svensken reagerar då. Till och med svensken. Det var så som Ett framfall för Sverige men inte för Romina vilket hon ska vara glad för. I dubbla bemärkelser Ja, skriver Ian. Ja. Framförallt är något helt annat. Ja. Det ska vi inte gå in på. Ja, jag vet inte. Mm. Ja. Och det här är internationella medier alltså, giftigast i hela historien, det handlar om Mello. Det där är ju väldigt konstigt alltså. Ja, vad var det där för föreställning egentligen? Jag såg det där. Jag tittade det. det gjorde inte jag. Alltså, jag försökte undvika mangrat. Ja, mycket speciellt alltså. Man kan säga att det, det, det var bra. ju liksom en orge i ja, överdriven transsexualitet och de primitiva känslornas dominans över intellektet. Mm. Och mycket satanism naturligtvis. Det var så, ja, sånt, sånt också. Flödet, ja, ja, ja. Så, ja, I övrigt var det AI alltihop, skulle jag vilja påstå i princip. Mm. Det kan jag tänka mig. Ja. Det kan jag mycket väl tänka mig faktiskt. Ja. Det var jättespeciellt alltså. Och så hade vi en binär snubbe, eller snubbe kan man ju inte säga då. Nej. En binär varelse som Ja. Man ja. <laughs> ja. Och då, eller icke-binär menar jag naturligtvis. Just det. Och det är ju icke-binärt, det är väl vad kvantumdatorer är svåra också. datorer sägs vara också. Var han icke-binär? Han var icke-binär ja. ja. han var... Bara... Pan alltså. Mm, ja visst, visst. Mm. det är ett annat ord för det. Mm. Och kom från Schweiz. Ja. Neutrala ettor var... och nollor på ett kryptiskt vis skrev jag, som vore en nemopunkt. En nemopunkt är en punkt som ligger långt bort ifrån annat. Nemopunkt, är har jag aldrig hört för, faktiskt. Nemopoint, jo det är så. Det var... ja. ah, nej jag tror det absolut. Ja, jag har man... hört. Den värsta nemopunkten ligger i Indisk oceanen. Det kanske... Kunde fö föreställa dig i alla fall. Det är den som är allra, allra längst bort. <laughs> Från, all ja, all i ära red... tiden. Från all ära och redlighet alltså. Jag vet en del människor mm. vi skulle kunna ta och skicka ja. dit. Marcus drog till med lite sådär i, i sin ingress där då att ja, man får ta med sig ordentligt mat för det växer dåligt där liksom. Lätta <laughs> <laughs> tång och sjögräs. <laughs> <laughs> Kanske en annan räka som simmar mig. Ja, men det vet man ju inte. Nej, nej. nej, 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 nej. Ja, det är speciellt alltså. Mm. Oh. Nej, men överlag om alltså jag, jag kan bara, jag kan inte se något annat att när det där gjordes för att det skulle försvinna till slut. Ja, det är naturligt så ska det visas upp en massa saker. Ja. Hur, hur... ja, för det är väl också någonting. För det här innebär att Sverige ska arrangera nästa år då. Ja, just det. Men kanske det kanske är dags att hålla lite fokus på dem vid den tidpunkten. Ja, Annika Falkengren var, Falken, var väl där? Va? Falkengren. Och... Ja, var inte så? Neutralt och krypto och... Ja, och gangsterliga Ligan var det någon som, som sa? <laughs> ja. Just det, var ingen land. Nej, nej men Sverige ja. har gjort sig förtjänt av en liten plats ja. i rampljuset det lider. Alltså. Ja, det är väl sedan gammalt va? 1814 ungefär. Mm, ungefär det ja. <laughs> ja, man vet ju inte. Mm. Eurovision Song Contest 2024, alltså internationella medier skriver det giftigaste i historien. Protesterna mot Israels deltagande har uppmärksammats världen över. Sverige som Eurovisions kungarike, alltså, men också burop, protester, kaos och den giftigaste tävlingen i historien. När internationella medier beskriver revisionsfinalen i Malmö är kontroversen i fokus. Glittret och konfettin har lagt sig, musiken har tystnat. Schweiziska Nemo har korats till vinnare efter en stökig vecka i Malmö. I Eurovision som... Anemo! Ja. Okej, okay, det hade jag missat. <laughs> Nemopunkten, ja ja ja, ja. ja, ja, ja. Åh <laughs> oh, fan, jag missade. Han ja, men det, alltså, men det är som du säger, du oj, skulle du hålla i masken bara. Det är, pu det är punkt för Eurovision. Ja, Nemopunkten ne nemo alltså. Så, så det är, whatever. Liksom. Ja, det är långt från all ära och redlighet. I alla fall. Det kan man säga. Såg man det där så tyckte man också att det var ganska långt från ära och redlighet. <laughs> det kan jag tänka mig. Man, man, man kan lätt konstatera att den demografiska utvecklingskurvan av, för en befolkning som tycker att det där är jättebra, den är inte så Den är, lov, den är inte så lovande. Nej, nej. nej. faktiskt. Den och, och det skulle man ju kunna tänka sig att något politiskt parti skulle ta fasta på. Då. Det hade man kunnat tänka sig. Ja, därför att utan demografi, någon demografi då får vi importera alltihopa då. Mm. Ja. Och då, då krävs det att vi skapar konflikter i andra länder så det uppstår migrationsrörelser. Ja, för de vill nog fan inte åka hit frivilligt om de slipper. Det är både kallt, och mörkt och snurrigt. Ja, men jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Den sydsvenska staden. Ja, har haft världens blickar på sig. Säkerhetsläget och stora protester mot de israeliska deltagarna i tävlingen har präglat veckan. Mitt i allt blev den nederländska artisten Joost Klein också diskad efter en incident med en kvinna i tv-produktionen som, som olaga hot. Ja. Hon var smutsig alltså, de ah, mm. Ja, nu var vi Göteborg här igen. Ja. Så in i helvete. Ja. Mm. <laughs> mm. När internationella, ja, det var ju liksom ett evigt förhärligande av Sverige det här alltså. Och... Det går igen lite i den här artikeln faktiskt. När internationella medier rapporterar om finalen är teman som kaos och kontroverser därför inte helt överraskande. Den bitvis tumultartade tävlingen, skriver The Guardian, blev överskuggad av protester mot Israels inkludering av en chockexit. I en kommenterande text i brittiska The Telegraph kallas årets tävling för den giftigaste historien. Förenade av musik, inte en chans från propalestinska protester till just Kleins förbud. Det här har varit den mest kontroversiella tävlingen hittills. Danska Jyllands-Posten skriver att kaos har varit så allvarligt att vissa oroar sig för musiktävlingens framtid. Jaha? Ja, hela känslan av gemenskap har förstörts, säger Hanne Björn, ordförande för en fanclub, till tidningen. Att ja, släpa iväg demonstranter, den omfattande processerna i torsdags och lördags mot Israels deltagande har uppmärksammats världen över. Även utanför arenan samlas demonstranter under finalkvällen. Inte heller det stora polispådraget har gått obemärkt förbi i nationell press. Polisen släpar iväg några demonstranter genom omringade och avvisar. Och några demonstranter sågs ligga på marken efter att polisen använde pepparspray, rapporterade Reuters. Vissa nämner Greta Thunbergs ansträckte bland demonstranterna. Jaha, mm. det var ju konstigt. Även buropen från publiken när den israeliska artisten Ed Eden Golan, alltså Eden, Edens lustgård och Golanhöjderna intog scenen är i fokus i rapporteringen. Buandet fortsatte när Israels jury delade ut poäng. Buropen var lika många som applåderna. Utanför arenan välkomnas Nemos vinst med hejarop av demonstranterna som var lätt där att tävlingen inte organiseras i Tel Aviv 2025, skriver franska Le Monde. Eh, Times of Israel nämner att Eden Golan i stort eh, sett var instängd i sitt hotellrum inför showen på grund av hotnivån mot henne och delegationen. I en kommentar i israeliska TV-kanalen Channel 13 ställer man sig frågan till jurygruppens låga poäng till Israel. Kanske var de påverkade av uppmaningarna till bojkott eller kanske var de rädda för att lämna politiken åt sidan. Ja, är det, är det politik i den här grejen alltså? Nej, nej, det förklarar de väldigt noga. De ah, som har på ah, det. Ah, är Ja, ja, ja. Och, och de historiska, den historiska diskvalificeringen av nederländska Just Klein beskrivs har rört upp um stämningen ytterligare, inte minst i hemlandet. Det finns en oerhört stor besvikelse och ledsamhet, säger Arno Bruk för fullmäktigeordförande i Kleins hemregion Friesland, enligt nederländska de, de Volkskrant. En kommentar i norska Världens Gang menar att Europeiska Radio och TV-unionen, EBU, måste jobba hårt för att bygga upp förtroendet igen. Är inte de beroende av, av telekominfrastruktur och Redbey och där? Jag vet inte. No, ja. Lite. ja, eftersom nästa revisionsslagerfestival arrangeras i landet som nästan uppfann neutralitet kan de eh, äntligen med rätta hävda att ja, Eurovision är opolitiskt. Ja, det är konstigt. Mm, mm. Självklart rapporteras det även internationellt om tävlingen i sig, låtarna och vinnaren Nemo från Schweiz, där nästa års upplaga kommer att hållas. I New York Times står det om en slående hög nivå på årets låtar och uppträdanden. New York är ju lite likt Sverige på det viset i alla fall. Och kanske resonerar man, kan världlandet Sverige vara att tacka för det här då? Det är som om alla kände att de behövde höja nivån för en tävling i Sverige. Också känt som Eurovisions kungarike. <laughs> Så vill vi vara kända. Fan <laughs> bra alltså. Mm. Mm, toppen är väl ordet du söker tror jag. <laughs> ja, precis. Alltså. <laughs> du har det har du rätt i. Eh? Ja. Och, och... Ja, Eurovision och Olle Schultz och, och jag vet inte. Faktiskt som ordförande i Nordiska rådet i Sverige kallar in så kallat till ett så kallat N5 möte med regeringscheferna. Konkurrenskraft står på agendan. Det här handlar om att det går trökt alltså för ja, <går> ja starke mannen i Tyskland då kan vi uttrycka det som så. Ja, mm. det kan, det kan. Det var, Han är ju han ändå förbundskansler. Så. Ja, jag om det. Ja, man vet ju inte alltså. Hedersgäst i alla fall Olof Schultz, det är Magdalena Anderssons kompis alltså. mm. Mm. Ja, Och han ansluter och läggs fokus på hybrida hot, civilt försvar och teknologiutveckling, fortsatt stöd till Ukraina. Och det blir temat för middagskonversationen. Och på tisdag har Ulf Kristersson möte med, på tu man med den tyske socialdemokratiska kanslern om den gröna och digitala transition process som både Sverige och Tyskland står mitt i och det finns onekligen att tala om. I EU-kommissionens senaste ekonomiska prognos för tillväxten 24 skrivs BNP upp. Ja, Tyskland kan och sin sida glädjas över att den tyska tillväxtaktien väntas bli 50 högre än Sveriges. Tråkigt nog för både Sverige och Tyskland stannar tillväxtökningen på 0,2 respektive 0,3 procent och, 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 och det är sämst och näst sämst i hela EU. ändå 50 procent bättre än absolut Ja, det är illa nog alltså. men, men ännu mer alarmerande är att prognosen för EU som helhet stannar vid 0,9 procent. Hur det problemet ska botas är en framtidsfråga som kräver både snabba och besvärliga och kloka beslut. Ja, hur och med vilka verktyg? Ta tillvara den inre marknadens fulla potential. Hur är det där med inre marknaden? Fungerar det där med frisörer eller bara bankirer? Nej. Nej. <laughs> äh, äh, äh. Hur omhändertar förlorarna när ekonomierna ställer om? Äh, ja, Mer Europa, men på vilket sätt? liksom? Beroende av rysk energi blev avvecklat, men när det gäller säkerhets och försvarspolitiken har kraften klingat av. Samtidigt pågår Rysslands totala krig i Ukraina och hybridkrig i Europa. Mm. Den du! Ja. Ja. Det kan inte vara roligt att behöva skriva en sån mening just nu. Nej, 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 nej. Nej och samtidigt är det politiska landskapet i Europa präglat av turbulens, inte minst för tungviktaren i EU, Tyskland alltså. Olle har lyckats, lyckades i december 21 med stor möda att ihop en så kallad trafikljuskoalition mellan socialdemokratiska SPD rött och högliberala FDP gult och de grynen, gröna alltså. Även tyskarna fanns ja. färgförklaring. färgförklaringar. Ja, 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 alltså en regering bildad på starkt divergerande ideologisk grund och som styrt med en stundtals märkbar brist på politisk Fingerspitzgefühl. Ja, det fick man, fick, man fick, man fick man höra när man var liten, liksom, på tyska också Nej, det fick man inte. Det var väldigt få av oss som fick det. Jo, det var alltid så. stor pöt, fick man lära sig också. det fick man inte. Det var väldigt få som det. Och så fick det, var så det en sån så så där Messingsgris, så Lärne, det Ohnes så Klagen stod det på den i botten. Mm. Liksom. Ja, ja. Och med en kansler som framstått som senfärdig, vacklande och osynlig alltså. Ja, det, det är ju bra alltså. Mm. Glädjen över betet varade i tre månader till dess att Ryssland inledde den fullskaliga invasionen av Ukraina. Scholz omedelbara reaktion blev eh, sajten vände en fullständig omläggning av energi, säkerhets och försvarspolitiken. Ja, men det, det kan ju vara dags alltså, lägga ner de gröna till exempel. Det kan vara en bra idé, eh, det för det, bra, det. Det, det är inte så mycket att hänga julgran egentligen. Alltså, eh, säkerheten? Ja, kan, man kanske ska ha en egen säkerhetstjänst och inte vara beroende av de gamla vanliga ligan liksom. Och försvarspolitiken, de pengarna kan de ju spara då. då. Ja, beroende av rysk energi eh, blev avvecklat. När det gäller säkerhets och försvarspolitiken har alltså klingat av det här. Och, rysklandspolitik... och Så beroendet av rysk energi har avvecklats? Eller vad var det? Ja, man sprängde den här ledningen i luften. Mm. Mm, ja, ja, Men alltså energibehovet är nog kvar, va? även om man stoppar tillförseln? Kan, <laughs> kan, kan vara så. Kan vara så. Kan vara så. Det vet man inte riktigt. Ja. Det är lite av poängen med att stoppa nästan. Ja, men lite grann politiken har blivit försiktigare mer försiktig heter det, i, i takt med att kriget inte ser ut att ha något slut. Fredsrörelsen inom SPD har dessutom återhämtat sig efter den inledande invasionschocken och, och förordar nu att frysa kriget och förhandla om fred. Det är likartade Ländligt. tongångar som hos ytterkantspartierna till vänster och höger. Tyvärr har Olle Scholz kommit att förkroppsliga rädslan för att agera på ett sätt som gör att kriget eskalerar. Både FDP och De Gröna skulle vilja se en tuffare hållning mot Putin. Ja, man kanske förstår något han ändå då, Olle? Mm. Tyskland är dock det land efter USA som givit Ukraina mest ekonomiskt, militärt och civilt stöd. Väljarstödet är kört till botten. Till bilden hör att regeringen istället för en expansiv satsning för att förstärka tysk konkurrenskraft och bidra till den gröna omställningen tvingas till neddragningar för att få årets budget på plats. Och får väl välja? Miljön eller svält? Det blir ju ditt det går alltså. Mm. Ja. Och då kan man konstatera att det spelar ingen roll hur mycket mat de har om miljön i kass. Mm. Man kan säga att då dör de inte av svält i alla fall. Mm. Och för Kina de verkar ju slunta blankt i det där alltså. Hipsat, så ja. De ja. verkar inte överdrivet bekymrade. Äh, äh. Nu är Scholz framtidslöfte i hopp om att vända på väljarflykten till högernationalistiska alternativ för Tyskland. Att nedskärningens tider är förbi och att traditionell S-politik väntar. FDP vill dock istället skära mer. Politik kan vara att ta ett helvete i taget men alla politiker har inte förmånen att få välja alltså. Ibland kommer allt på en gång, som det har gjort för Scholz. Kris har följt på kris. Problemen hopar sig. Samtidigt framstår den tyske kanslern mer som mannen utan egenskaper. Inte bra. Nej. Men han, mm. kan han inte fråga Magdalena? <här> ja, hon som bor i Mellons kungarike. Ja. ja. Ja, just det. Och sen var det där, så såg den där... Herr äh, talman, som var... Det var väl inte så lovande för jämpa va? Ja, ja det senaste avsnittet. Ja, ja. Med på frites ja, ja, Och gången innan det så var det ju hon, ja, den vi vaskade av här och innan. Det, vet du, som man var. Romana eller någonting va? Ja, ja, ja. ja. ja, ja. ja just... Hon fick ju sitta där också. Hon sålde sin själ där ju. Ja. Det förra eller förra avsnittet. Ja. Mm. Ja, det är lite speciellt alltså. Mm. Man fan, så. Men någonting som är ännu mer speciellt det är vädret och det har blivit så mycket sämre sedan det centraliserades i Norrköping. Så har farmor redan på 70-talet som anade oråd i det där och det blev mycket riktigt sämre. Ja, mm. humöret blev sämre hos svenskarna också. Mm. Det kanske är viktiga. Kanske, det vänt, det väntas strålande sol och varma vindar i veckan. Men sommaren är inte här än. Eh, inte. Ja, redan till helgen kommer det se ut att bli kyligare igen. Glöm inte att du... Nej. Nej, precis alltså. Ja, men det är ju i alla fall ja, sol. Ja, än så länge, ja. Än så länge. Våren har låtit vänta på sig i stora delar av Sverige, men den här veckan väntas temperaturer runt 20 grader sol och högtryck. Från måndag till torsdag kommer det vara mycket sol och vårvarmt i landet, säger Sofia Söderberg. Ja, till helgen vänder det dock igen och kylan gör sig påmin. Det kommer att variera som vanligt. Men vi har indikationer på att det i alla fall i helgen kommer vara mer lågtryck och kallare luft, säger Söderberg. Och, och, och den där kallare luften blir vi inte av med än. Det är kallare perioder att vänta, även om det fortfarande är vår. Så det är inte läge att hänga in den där jacka, tjocka jackan i garderoben, ställer man frågan. Nej, jag skulle låta jackan vara kvar, med. Men det är klart att det, det är lite osäkert det beror ju också på var i landet man befinner sig eller var man är. Ja, säger Sofia Söderberg. Ja, ja. Men är det här en väderprognos alltså? <laughs> det är <hörde>, har det är du, har på... de inte köpt datorer de där? Ja, ja det kan man fråga sig. Artikeln som påminner nästan lite om den där gamla klassiken att Ja, du vet när allt går åt helvete och skit så, så glömmer inte att du är ful också. Nej, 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 precis. Svensk Svenskt räcker att bli. Ja. Ja, nej, det där är lite konstigt alltså. Mm. Ja. Och pålitligheten själv alltså, det är ju Göran Hägglund. Och han har ju varit tidigare ja, KD-ledare där och han har lett utredningen om det här med public service. Och han konstaterar på en pressträff då att de ska ha fortsatt brett innehållsuppdrag. Däremot fastslår han att bolaget inte har i uppdrag att driva en webbtidning. Han anser också att public service-bolagen ha en återhållsam strategi vid användning av plattformar som inte är deras egna. Vad ja, de är med plattformarna? Vad finns de på? Ja. Är det deras egen struktur som de här plattformarna ligger Vad säger på? Vad sägs om att lägga rabarber på den där egna strukturen som inte är deras egen nu men kanske kan bli? Slut sa jag! Och sen, ja, precis <laughs> alltså. Och sen kanske, sen kanske man skulle då säga till de här plattformarna att nu är det så här, här gäller herrans tukt och förmaning. Inte som nej, de senaste nej. 2000 åren här alltså. Nej, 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 nej. nu är det, du slut sa jag. Ja. <laughs> <laughs> nej, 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 nej. Ja, jag blir, alltså jag blir alldeles, jag, jag alldeles tårögd idag. Alltså. Ja. Mm. Bolagen särskilt ska beakta hur deras närvaro på de här plattformarna påverkar kommersiella aktörer och den svenska mediemarknaden säger han. Jag, jag kan inte förstå för mitt liv varför de här public service-grejerna ska ligga i bolag överhuvudtaget. Mm. Med vinstmaximeringssyfte. Mm. Verkar inte det liksom hål i huvudet bortom... För den som klarar av att tänka lite lite klarare än svensken allmänhet så ja. Ja. Utredningen uppgavs inför pressträffen innehålla förslag på samordning av SVT, Sveriges Radio och Utbildningsradion. En skrivning om minskad närvaro i sociala medier och att dra ner på det textbaserade utbudet på nätet. Ester Pollack Ja professor, ja, professor vid Stockholms universitet och oroar sig för innehållet i utredningen som enligt henne kan innebära mindre pengar, smalare uppdrag och fler kontrollinstanser för bolagen. Och som sagt, jag är inte riktigt på det klara med vad ska det vara bolag överhuvudtaget och eh, att de inte behöver så mycket budget och pengar som de har nu med hänsyn taget till var vi befinner oss. Det verkar helt uppenbart ja, och, och, och vad de ska pyssla med. Ja, det är väl upplysning till ledning och vidare. De borde syssla med det som det alltid har sagts att de sysslar med, fast det gör de inte. Nej, nej. nej. Och i direktiven står att underhållning och större sportevenemang som regel kan skötas av kommersiella aktörer. Och, och Det, det kanske är möjligt att de kan, men hur är det där med spelet? Och, ja, vad, vad, vilken roll spelar de här spelbolagen egentligen då? Ja vi har väl redan diskat det, gjorde vi ganska tidigt i det här avsnittet. Va? Ja. Utan spelindustrin, ingen idrott. Nej precis alltså. That's it. Bara. Det är ju så. Mm. Ja. Även idrotten är konstigt nog kontrollerad av ekonomi. Ja, det är också konstigt. Jävla ja, märkligt. Mm. Alltså. Men Pollack påpekar att programmen som fångar den stora publiken också gör att människor upptäcker det smalare innehållet som de annars inte skulle ha tagit del av. Det har funnits en kritik från tidningsföretag om att SVT har för mycket text på sina sajter. I de länder där det finns ett starkt public service så finns det också starka kommersiella medier. Ja, det är inte de kontrollerade, de här medierna av ägare. Svärre då med ägardirektiv och såna här grejer? Jag brukar ju säga till folk som de, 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 de tycker de behöver ja, förstå ja. någonting. Så, om, du, om man äger en pizzeria och så köper man en tidning, då kommer man inte skriva i den här tidningen att andra pizzerior är bättre. Nej, det är inte så det fungerar. Nej, jag vet, jag vet ju inte det. Nej, men så hade ja, jag ja. gjort. Ja, ja, det har inte alls den där effekten som man målar upp. Någon slags skräckbild av ett fritt oberoende starkt public service skapar betydligt kunnigare medborgare säger Pollack, och Ja, det bör göra det. det är ju liksom... Ja, men, men frågan är om vi befinner oss i någon sån här äh, folkbildningsverksamhet på jorden eller och om det här kanske vad medierna har gjort har spelat en roll i det tidigare. Jag är osäker nu alltså, nu får du får hjälpa mig. Ja, jag får, kan jag få återkomma på onsdag för att fundera på det. Ja, okej. Okay. Ja, ja då kan jag göra det. Ja. Den ekonomiska osäkerheten har gjort att det är svårt att beräkna vilka resurser public service-bolagen ska ha. Så de köper löpande räkning alltså? I, i, i sändningstillstånd som löper på åtta år eh, enligt Göran Hägglund. I en tid när vi inte vet vad en paprika kostar imorgon förväntas vi blicka framåt och säga hur stora resurser de här företagen ska ha 2033. Det ligger i sakens natur att det eh, inte är enkelt att pricka rätt, sa han i april, tidningen Journalisten. Det säger Hägglund som inte vill prata om vad pengar är för något. Ja, jag vet inte. Niklas eller Sune Stensteg då. Han pratar om att fingrarna kanske fastnade i opinionsbildningssyltburken för sista gången i och med det här då. Ja, det kan ju vara så alltså. Det, kan ju mycket det är mycket more. som är på här nu. Så. Ja, och, och som sagt, så har vi en till sån här båt då. Den här mm. eh, ja, USS Independence alltså. Det här är lite roligt faktiskt. Det är och, och, <laughs> ja, nej, men det här är ju spännande. Ja. Och då, då det, det, fanns, det fanns ett hangarfartyg förut då, som hette USS Independence och va, Jag fick upp eh, Södermanland när jag in i Muskeberget där. Och, ja, de kom liksom. De satt ihop flera gånger och kom i flödet. Den konstigt, liksom. så, menar, det har nog med kalla kriget att göra och den här kulissen tror jag. Uh, jag är rätt säker på det. Det finns rätt många rum där nere i Muskeberget som inte alla går in i alltid om man ser som så. Mm. I alla fall det här USS Independence var en forestal klass hangarfartyg eh, då, då. Och eh, ja, Gick gick tjänst då 59 till 98. Och, och det kan man väl säga det är en rätt så rejäl bit av kalla kriget va? Mm. Mm -hmm. Och, och eh, ja, det faktiskt, ja. ja, just precis. Så, eh, efter den här då hon skulle ta sig ut tjänst då så 98 så, så, så genomgick hon då olika steg av nedmontering. då Och Det här var liksom att lägga sig i malpåse då och så vidare och, och sen när det här var klart då. Eh, ja, konstigt, så gjorde man ett här vrak av och sänkte den här oberoende båten alltså. Independence alltså. Ja. Sänkte man den? gjorde ett konstigt rev av den här ja, Jättekonstigt. Man bevarade det här det var liksom på något vis någon, någon falsk grej som skulle ändå bevaras. Fick jag intrycket av tidigt. Alltså. Det är ju precis det jag får. Det, det, det där är ju väldigt, vad fan skrotar de henne inte för? Liksom. Måste... Nej, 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 nej. De gjorde rena och allting. Så... Det är ju... Och så sänkte de henne som, inte... som ett rev alltså, för marinlivet. Li alltså. Hon ja. ligger där och väntar. Ja, på naturens gång helt enkelt. Mm. Mm. Ja, och 2004, det här var ju 98 då, 2004 eh, ja, togs hon ur registren, skeppsregistret alltså. Ske, ja. Alltså. Mm. ja. Och, och, och sen 2009 så gjordes det här. Men om man tänker vad hände i USA samtidigt i det här? Då? Det hände ju lite saker. Det kan man väl säga att det gjorde, jag. ja. Mm. Och sen den nya klassen och det heter också Independence alltså. Inte bara i USA, men menar 2009. Tror jag, vad fan hade vi i finanskrisen då? Det var sju, mm. ja, mm. obama valde vi åtta också. Så är det. Ja, 98. Uh -huh. Uh -huh. 98, då var väl visste man nästan att det skulle inte gå så bra det här med skuldmätaren trots Life Masters jobb med att uppfinna skuggbanksystemet. De var nog behö behövde nog kriget mot terrorismen rätt så intensivt redan ja, då alltså. Ja. Mm. Ja, det är lite konstigt alltså. Mm. Men även de som motverkar det behöver ju det liksom. Det, det, alltså det, det kokar ner till samma gamla gång. Ska du motverka det här så får du helt enkelt... Du kan nog inte stoppa djupa statens planeringar och sådär. Nä, och... Nä, men det går ju inte. Och, nä, det, nä. och speciellt det det inte om, om de håller i ratten och, och gasreglagen. Nej, speciellt nä. inte då. Nej, och om de har massa... Nej, det, att man, man får låta det spelas ut och kontra och rulla med. Och... Jo, men om det finns hur mycket karriärmilitärer som helst mm. i det här. Mm. Som har så att säga sålt askan till räven. Ja, då är det ju ja. så liksom. Så är det är så, men andra sidan har de nu dokumenterat och fixat och tryckt ända sedan dess. Så håller de ganska bra koll på det här. Oh, man skulle kunna oh, tänka sig att det är ungefär så det är faktiskt. Mm. Det, det, man skulle nog kunna säga att det är svårt att tro att det är mindre förberett än så. Mm. Ju mer tiden går alltså. Och så Sara Skyttedal, hon eh, gjorde... Bara var en snabb här för det här ah. är en lustig kommentar här på det. Såg en bild från Melodifestivalen, en mask med samma form som båten. <laughs> Masken hade siffrorna 717. Mm. Den båten, ja, jag vet inte var. Ja, men det, det är en sån eh, som vi tog upp från början. Den där bilden ja. är ovanpå där. det är en sån båt alltså. Mm. Ja, de ser ju onekligen ganska udda ut. Ja. ingen som de vanliga båtar är att de flyter på vatten. Målja. Ja lite sådär alltså. Mm. Ja och dök det upp en sån där i Är Kan det vara nå är det någon som håller på med sådana här subtila signaler och så tror du? Nej, nej, nej det tror inte jag. Ja. Ja. Ja, nej. Ja, nej, det är alltså det, det som gäller. Det är rak enkel simpel kommunikation. Ja. Kort, ja. rakt enkelt så ja. alla förstår med en gång. Ja, vem är din herre Sara? Ja, det kan man fråga sig. Det verkar vara Jimpan. Ja, det verkar väl nästan så. Sara Skyttedal gör Aftonbladets EU-valkompass. Det gick fel för han blev, hon blev socialdemokrat. Nej, det Nej, Sverige inte på Sverige. Är <laughs> Hallå! Ja, men... <laughs> Jag vet faktiskt. Ja. Ja, vad är skillnaden mellan ja. Sverigedemokraterna och Socialdemokraterna? Ja, den ena säger att det är invandrarnas fel och den andra säger att det är de rika som är skyldiga till allting. Ja, ja det är det och, som är ja. och, och, och ingen av dem adresserar varken de rika eller ja. Nej, likheterna känner jag till. Så det är med skillnad när jag var ute efter. Ja, <laughs> ja. Och, och man undrar ju varför svenska medier, Aftonbladet då, bryr sig om det här. Och, och när Vladimir Putin nominerar ny regering för Sjojgu sluta alltså. Ah, det är en petning på mjukast möjliga sätt säger Rysslandskännaren Malcolm Dixelius. Och, och ja, Så försöker han slå mynt av det här och Sjojgu tidigare populär som försvarsminister har både ansvaret för militära operationer i Syrien och varit en av arkitekterna bakom Rysslands invasion av Ukraina. Och korruption som mutankragelser mot vice försvarsminister Timur Ivanov och upprörda röster mot Sjojgus hantering av Ukraina-invasionen ser ut att ligga bakom Putins beslut att byta, eller byta försvarsminister. Och den här sammanfattningen i Aftonbladet är gjord med stöd av AI-verktyg från OpenAI och kvalitetssäkrad av Aftonbladet. Så vad kan möjligen gå fel alltså? För då är det, ja. Oh, jag det, det är görs inte det, även i journalismen. <här> ja, mm. Vi för har varit där länge. Det det. Ja, och, och jag vet inte riktigt vad man ska säga alltså. Ja, det... det är förändringar på gång, inte ja. bara i Ryssland. Nej, inte bara i Ryssland ja. tydligen. Ja. Och det, är det, som säger, det är helt fascinerande att de lägger så mycket energi på mm. att Putin byter ut lite fart där borta. Ja. Mm. Och, och Wagnergruppen gillar ju aldrig Sjöger där och, och Sergej Sjöger och den ryska försvarsmaktens generalstabssekreterare Valerij Gerasimov har kritiserat hårt i Ryssland för sin hantering av invasionen. Och, och det är klart att eh, det här blir ju lite svårt om det här går egentligen ut på att likvidera legoknäktar. Mm. Då är det ju liksom ett visst spelande eller teaterspel gentemot hemmaopinionen som måste ske också. Mm. Det måste ju liksom vara trovärdigt någonstans. Mm. Tills det Och, inte längre måste det vara det. Nej, precis. Alltså, men det är först då. Mm. Och ja... Och Sjojgu är tillsammans med flera andra ryska höjdare en måltavla för kraftiga sanktioner från EU och USA. Den ryska presidenten behåller sin utrikesminister Sergej Lavrov. Ja. ja, jättekonstigt alltså. Ja, jätteförvånande. Oh, oh. Jag kan dessutom inte påminna men Det är inte första gången han väljs till president. Och jag förmodar att det är samma procedur varje gång i ja. Det är första gången jag ser att de blåser på så här vilka gubbar han väljer. Ja. Det blir intressant helt plötsligt. Ja det kan man fråga sig. det har ja, det varit förut. Mm. Ja, ja och, och som sagt. Eh, han är kompis med Putin fortfarande. som blivit skickad långt åt helvete alltså. Ja, måste vara så ja. Mm. Han har i Sibirien annars. Ja, Men... det där jag vet inte. Det, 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 det är oroligt i Kreml så det är så vi ska tolka det. <laughs> det är kanske är det jag vill få, så tror jag. Det är oroligt i Kreml. Ja. Det, fin det finns ett hopp alltså. Han ah, kan falla död ner. Det ja, ju jajamän, det ens. kan han. Det ja. kan han faktiskt. Det är ja, det samma kan man, det gäller ja. för honom som alla andra. Vi är ja, bara ja. ett andetag ifrån döden. Så är det... ja. Det, Nej, inte... det där är ju lite konstigt alltså. Problemet är väl att skulle han sluta andas så tror jag faktiskt de har en åtgärdsplan för det också. Mm. Mm. Faktiskt ja, precis. Och han har, eh, ja Andrej Bilosov där, ja. Han är ju försvarsminister Ja, han har en diger meritlista och så vidare. Sen behöver vi inte, han verkar, för vi tar något skojigt istället. <laughs> vi tar Lindsey Graham. Linds är alltid roligt. Nu tycker han att de vi ska toppa Iran och Hamas för att skydda Israel. Han, han vet hur man lägger en pinne på brottsarna Ja, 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 Det var okej okay för Amerika att släppa två kärnvapenbomber över Hiroshima och Nagasaki mm. för att avsluta deras existentiella hot, krig. Mm. Eh, var det okej okay för oss? Ja, för mig var det normalt. Ja, och normalt för Israel också. Ja. Gör allt, de gör allt för att överleva som en judisk stat. Ja. Kanske inte ska, eller vad som kontentan av det kan det vara att, eh, att ha en religion som konstitutionellt fundament. Alltså. Det här känner jag igen. Fan, det, jag tror du har varit inne på det här förut. Va? ja är det? Med risk för att Jag känner det. Jag, jag kanske jag kör... inte något nys, det är kanske är under köksfläkten. Ja, är det, ja, och, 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 ja, jag känner det jättemycket. Ja. <laughs> <laughs> Mot det temat så ska jag glädja dig mycket nu. Ah, ja, det är samma. Ja, det här kommer jag behöver det denna måndag. Det slog mig nämligen häromdagen då att eh, ja, liksom, ja, det så kommer sluta med att vi ska försvara de religiösa judarna. Mm. Och, och, och så blir det ju. Vi sitter... bara... har redan börjat lite smått. Tycker jag. Ja, det har vi gjort en bra stund nu. Ja. Mm. Men det är ju så här när det gäller Mello och den här ja, transorgien då. Mm. Alltså, det finns ju faktiskt människor som är homosexuella. Ja, visst. Och de har ju, som vi har sagt återkommande också, de har ju all rätt att tycka och känna vad, vad som helst alltså. ja. det, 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 ska, det ska vara deras frihet. Och mm -hmm. de också har den friheten att göra det tillsammans med andra som känner likadant. Visst. Ja. Men det ska liksom inte gå ut över någon tredje part och så vidare. Nej, det är just där det ligger. Nej, nej. Om alla är inblandade, det är ju vad det än är, så är det mm, överens så mm. fine, så länge ni inte skadar en tredje part. Och det är alltså inte demografiskt fördelaktigt alltså? Nej, att, det blir äh... inte många barn gjorda av homosexuella. Det, nej, det. Nej, nej. det kan inte ens någon bli kränkt av att konstatera, tycker jag. Nej. Men de har all rätt alltså. Mm. All rätt har de till sina egna tankar och känslor. Det är bara så. Absolut. Ja. Men så det slutar naturligtvis att vi kommer bli de som ska sitta och dra lasset då för att försvara... För Jonas... Alla, minorit ja. Alla minoriteter. Ja, man, man kunde ju tänka sig att Jonas Gardell och Mark Levengood skulle göra en insats i det här. Det hade man kunnat tänka sig. Mm. Men det var länge sedan vi hörde något från dem överhuvudtaget. Och med det sagt så ska jag inte säga att jag längtar efter att få höra ifrån dem. Nej men typ alltså. Men <laughs> jag tror nog ja. att de kommer. Vi kommer få höra mer av dem. Ja. Och det, lider. det visar sig också här förstår du, det här miljötiderna. Det går ju ihop allt det här nu. Så, mm. så det spelar ju egentligen ingen roll var vi börjar. Vi hamnar i samma hela tiden. Nu har jag faktiskt Ryssland upptäckte en liten gasreserv, olja och gasreserv i... Ja, ja. I Antarktis, i engelska delen av Antarktis. Men vad fan gjorde de om Det är ju engelskt. Är det en fullskalig invasion på gång eller? Ja. Har de haft, är det pågående invasioner? Nej, Jag vet inte heller alltså. De säger ju inget så. Oh, oh, ja och, och det, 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 det här lilla det oljefyndet eller eh, fyndet av ko, med kolväten då det innehåller tio gånger Nordsjöns output. 50-åriga alltså. produktion. Ja. Mm. Det är ganska mycket faktiskt. Men snart ja. är den slut oljan igen. Och det då, dyk, då, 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 då dyker äh, äh, en äh, ja, sylig typ upp här. Alltså. Ja, Ö Ödlund först då naturligt. så här går vi flera sylla sy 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 typer. Oljan tog väl slut 96? Ja, ja är det klart. Och, och... Ja, senast 96. <laughs> ja, ja. Och, och, oljan är en oändlig resurs, säger Mats Larsson. Här. Den återskapas i liksom ett ständigt kretslopp. Och då kommer ett Christian Strömmar in i det här. förstår du också. Tänk vad mycket döda dinosaurier det finns under havsbotten. Mm. Ja... Det finns inget annat än Döda bonusar. Det enda <laughs> som är Ja, jag vet, jag vet inte. Alltså. <laughs> Nej, jag vet absolut. Inte. Ja. Och, och Lincian dök upp i många tappningar i, i, i morse. Ja. Alltså, jag... Jo, men det, det, det har han gjort. Man, ja. Går man ut och säger att jag tycker att vi ska släppa lite atombomber i Mellanöstern för att skydda Israel. Det. Ja, det ja, tycker jag också. Det tycker jag klockrent. Ja, men något som inte var riktigt... Det var någon som skrev som... Fan, var det på det här, tror jag. Det. Jo, en som skriver. Bra, de visar vilken sida de står på. Mugshot nästa, hoppas jag. Riktigt så rakt enkelt det är inte det här. <laughs> Nej, men det blir nog ja. ingen mugshot på linjen. Äh, jag tror äh. jag inte. Ja. ja Det där är lite Hemskt Ja Det, som Ken, ja. det, andra det är sådär samt, Det är något oerotopiskt men synnerligen optiskt Ja det är jag nog helt Sammanfatta med det är där man blir populär Fan vad han lär få förtroende <laughs> Som resten av gänget It's going down Helt enkelt Ja Faktiskt Ja, och de tycks så här roliga strategiska eller strategiska planeringsbyrån tycks ha roliga works. Alltså det, det, så är det nog alltså. Där, där har du rätt. Alltså, det tror jag går, går, inte ett dugg tråkigt där på den bänken. Nej. Uh, uh, uh. Nej. Och Timbro anser alltså att polisen får allt mer pengar och allt större befogenheter. Samtidigt har det visat sig att eh, de på intet sätt är immuna mot vare sig ineffektivitet eller läckor. Något som inte ens minst DNs nyligen avslöjade. Avslöjande om kriminell infiltration heter det inte infiltrering. Utan menar de att poliser inte heller är fullkomliga människor? Alltså? Nej, inte vet jag vad jag menar, men det måste ju vara, det, det måste vara så de tolkar alltså. Jag kan inte förstå det på något annat vis. och Jag det. trodde att det var så. Mm. Ja, det tror jag Alltid har trott. Ja. Och Det här skriver Adam Danieli, rente Rättsstatsansvarig på Timbro. På SVT Debatt. Rättsstatsansvarig på Timbro. Ja. Han menar att polisen bör granskas av en särskild extern granskningsmyndighet. Alltså. Även om Sverige överlag har en kompetent poliskår. Den uppfattningen delas alltså inte av alla. I äh, dagens situation inte hållbar. Svenska Medborgare förtjänar en polis som upprätthåller deras rättigheter vad gäller såväl metoder som resultat. Vi behöver följa exempel från andra länder och införa en oberoende polisinspektion. Och andra länder har ju inte heller några problem med poliskorruption. Nej, nej, ja, ja, nej. nej, det räcker att skriva oberoende så är det klart. Liksom. Ja, och sen Ja det där är ju konstigt kårande inte, inte för jag säger emot. Mm. Alltså, så att alltså, polisen behöver definitivt en externing. Det är inte så alltså. Det är helt självklart att det finns en granskning mm. som inte är. Ja ja, att det, att det är en fråga. Varför ja. finns det inte redan? Ja hur kommer det sig? Ja, polisen har ju funnits ganska länge Vad har, syf har syftet med polisen egentligen varit för något? Mm. Har de varit felfria fram till nu eller? Ja jag har ingen så aning det... Alltså. Jo det har du. Ja, jag skriver det högst upp alltså, Men då reser sig ju frågan alltså om, om tidigare syft med polisen nu när man ska göra det här allvarligt mm. och kontrollera vad de håller på med. Mm. Vad har var det varit tidigare? Yrke polis står där bakom. Stefan Holgersson är polisforskare och polis. Mm. Ja. Ja. ja, det är ju konstigt. Det är ju ändå som så här polis och militär. det är där det stora problemet ligger. De, de skyddar ju faktiskt i system de inte förstår sig på. Det, är det, det kan är. man säga är en, en obetydlig detalj i sammanhanget. Ja, jo, ja. ja. det är hyfsat obetydligt. Ja. För jag menar, det finns ju ingen människa med, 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 med bara till sunt förnuft som försvarar det här systemet om de förstår hur det fungerar. Det tror jag inte. Nej. Mm. Och det duger alltså inte att säga som med vapenindustrin, ja, säljer inte vi vapnen och gör någon annan det? Det här systemet är det skit. Göra det, ja, men det, det är det bästa vi har. Ja, men. Mm. Det är inget argument liksom. Nej, om det bästa vi har är dåligt så är det det. Ja. Något <laughs> ja. Och, tyskt, och, och Schultz och, och gänget där, nato beskyttar ner ryska robotar en grupp ledamöter i den tyska förbundsdagen. det alltså. vet inte, det blir, blir det bra stämning om det här tror jag. Ja, absolut. Mm. Definitivt. Ungefär lika bra som när uh, Lindsey Graham går ut och sådär tångpoppar nere i... Ja. Tänk, de kommer hand i hand. Mm. Ja. ja, men tyskarna är ju lite sådär... Uh, vad ska man säga? Krigiska, men dock är mer än jag. Ja, dock, precis. Hon pris, han prisar Germanias dygd och behag. Flickan är krigisk med dig mer än jag. Enligt Carl Gärar alltså. Det var Germania mm. då. Ja. ja, det är konstigt. Sen dök det upp en annan prylare här, här. Det var transhumanist och satans final deceptions. Och var från någon sida som kom upp Jag vet inte, men det var lite kul ändå. Därför att eh, det här med, med biokemisk forskning, alltså, alltså krigföringen i det här. Mm. Det är ett inlägg uppe som inte jag har Jaha, nej, men det, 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 den där transhumanism, satans final deception. Det, ja, jag vet inte vad ska jag ska säga. Men det är klart att det, det, det är bra om man ska släppa ut gas och över vatten. Då kan man ju för rätt lång spridning på det där alltså. Så är det ju. Det är inte så mycket ja, skog sådär. Mm. Ja, okay. och det finns ett ställe till det har Peter Johansson kommit och lagt upp en bild på Sverige som motsvarighet i det här fortet. Alltså. Sverige är väl lite grann åt det hållet och Ukraina tror jag också håller på i den ändan. Ja. Okay. Ja. Och det här med träningen, det, det går ju I hand i hand i tidningarna nu. Helt plötsligt ska folk lära sig något vettigt och helt plötsligt blir internet och Youtube blir alldeles fulla med sådana här reels och grejer och korta klipp. Alltså. Mm. Som innehåller bra saker. Och skillnaden på träning. Vad är, det man liksom, oh, vad är det man gör för någonting egentligen? Och varför förstår man det? Skillnaden liksom när man tränar. Tänker man på egentligen vilka muskler som arbetar vad i en, rö var? I en rörelse. Vad gör de egentligen? Vad sitter de Tro, någonstans? Troligtvis och... gör de det. Nej, inte det. Är nej, det nej, nej, det nej. Ser ut. Nej, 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 nej. Och hur, alltså muskler då i allmänhet då innehåller, jag säga, olika stråk då med lite olika fiberräkningar mm. Mm. Så, så det blir, ja, även sett i antalet fästen behöver det inte vara, liksom, det är inte alltid bara raka som hydraulgrejer. Alltså, det, liksom, det är lite mer avancerat än ja, så, biokemi. Ja, biomekaniskt. Liksom. Ja, biomekaniskt biomekanisk, menar man. Ja. Och det här, det, här, det här är liksom rätt så viktigt alltså skillnaden mellan bygga styrka och muskelstorlek liksom. Det, det där är och framförallt är det här med mer rörlighet eller rotationer i överarmar och lårben. Det är liksom helt jävla avgörande för precis allting alltså. Ja, men alltså man kan ju bara konstatera att det spelar ingen roll hur stora eller små muskler du har. Kan du inte röra på det. Alltså. Nej, då är det ju som det Ja, visst. Ja. It, det är att sitta bara. Ja. Och jag, jag får nog säga som så att ja, det verkar nog mer lämpligt faktiskt att vara liten och smidig än st stor stark ord, tror jag. Alltså dilemmat med det där det är ju det att man med åldern tappar muskler och det blir precis mm. det blir till slut det som fäller verksamheten att det inte finns tillräckligt mycket muskelmassa kvar på eh, vitala ställen då och, och, och då går man torsk på det. Och alternativt hjärta, det är också en muskel som eh, ja. kan ju spåra där. Då, då. Ja, ren, ren och skär pump bara. Ja. ja, det där är lite speciellt och det är extremt bra om ni börjar ta till er lite av det här med rörlighetsgrejerna och kanske det här med att känna någonstans hur eh, vilken muskel gör egentligen någonting när man gör en rörelse? Och, eh, på andra sidan den muskelns mots motsida mm. eh, så, så kan man kanske lära sig att spänna då, till exempel bröstet och, och axelns baksida till exempel och, och känna liksom att vad som händer när man vrider hur axelleden förskjuts, eller axeln förskjuts framåt till exempel och hur rotationen på skulderbladen rör sig. De kan ju dels röra sig så och de kan röra sig så. Ja, och, och uppåt och nedåt också. Sådär. Så att hur, hur de här funktionerna och vilka muskler som gör vad. Och en sak i sex så gör man bara mycket bänkpress och biceps så sitter allting fast här och sen blir det asruttet bak med tiden. Mm. Och det är det mest imbecilla av allting alltså, om jag säger som så. Det kan man kan säga. Ja, det är därför det är Ja, och när man, när man tävlar i till exempel kroppsbyggning så säger man att det ska vara symmetriskt. Men det är ju som att tro, liksom, vad ska man säga. Ja, den uppfattningen av vad som är symmetriskt den är inte riktigt. Sådär. Den är hyfsat subjektiv. Ja, det kan man ju säga. Den är, förvrid, säga. Den är förvriden av en anledning. Mm. Ja. Menar, det påminner lite om... Sån, det är snedby, sån. Konstruktionen är snedbyggd. Liksom. Mm. Ja. Och sen dök det upp i flödet också det här med Nelson Horatio Nelson där och slaget vid Trafalgar ja, 1805. Alltså, kulhålet i hans kavaj det sitter ju konstigt uppe på axeln där. Hur, hur fan blev det så där liksom? Och vad dog han? Och gick, gick det från sidan där eller vad är, själva grejen? Jag, alltså jag känner inte till om de har och dog på stört eller jag Många gånger så dog de var många. Ja, ja, ja visst. Alltså. Men, men, jag, und jag undrar liksom om... De här, för det vart ju de här Hornblower då. Han hette Horatio. Jag förstår vad du är ute och far efter. Och det är inte helt omöjligt att någon tyckte att han var som jord för vila i frid just nu. Ja inte bara så mm. kanske utan man, man kanske måste ha en Imperiet kanske behövde någon galjonsfigur. Ja, men en galjonsfigur ja, kanske? Ja. Mm. Ja. ja, det blir ju mer matur, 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 matur. Ja. Så, så kan, man, kan man, Det känns lite så. som att det är så. Mm. De tyckte de skulle be behöva en hjälte och han gjorde så bra död. Ja. Döda hjältar är de bästa för de käftar och, aldrig ja. emot. Och så kommer då en zonvaltjagare. Det är också den här kategorin båtar som inte är riktigt kompatibla med resten då. Mm. Ja. Och, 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 och... Stort jävla Z är det på den ja, alltså. Men, mm. men den går ju liksom bortåt. Mm. Ja vad är det? Bort? Är det bort från vi, vår horisont? Ja, vad är det bort? Var är, vad är bortåt på en, på, på en Mm. Det är ju konstigt det här alltså. Ja. Mm. Ja, Zäta är det egast det eller är det rysk trupp? Jag vet inte. Nej, det är ju Sundvall naturligtvis. Mm. Eller kanske Zionismen? Nu kanske det. <laughs> ja. ja, det är inget kul i alla fall. Ja. Hamasledaren och Netanyahu är både svurna fiender och allierade. Mm, tänka sig. Ja. Han kan... Och det inte... tycker jag, Dagens Nyheter är jättebra. Det är konstigt, de förstår inte det här. Nej. Hur kan det bli så? Ja. Ja, det är bisarrt tycker han till och med. Ja, konstigt. Mm. Ja, man vet ju inte. Visst. Nej, man vet ju inte mer än vad folk säger. Mm. Sen får man fundera och tänka lite själv. Ja. För när de väl säger något så vet man ju bara vad de man säger. Man vill ju ja. inte nej. I, ja, och när det gäller det här med, med Putins nya minister eller hans nya kabinett där då. Mm. Ja, jag la upp en bild istället på Alexander Soros och han, Juma Abedin. Mm. Ja, det gjorde det ja. Det, jag innebär, det, lite det, igår kväll. det, det innebär någonstans att uh, Open Society är kopplad till Muslimska brödraskapet. Ser det ut som mm. i alla fall. Det går ju inte att missa då. mina bilder. Nej, det tycker jag inte. Och det går heller inte missa att du, det löpt du då det är ju alltså law enforcement agencies allihop. Mm. Det kanske ska hanteras på laglig väg. där. Kanske det kanske. Man vet jag ju är. inte. Nej, det gör man inte. Mm. Och det är inte så svårt att hantera saker på laglig väg. Det är ju bara att skriva lagar och så. <laughs> ja. Och man skulle väl kunna säga både Omar Bedin och, och Alexander Soros spelar ju en viss roll för just Vladimir Putin. Ja, Oja. Det är inte så att det saknas gjorda interventioner i Mellanöstern eller you name it, var som helst. Var som helst typ kan mm. säga. På hela jävla planeten faktiskt. Ja, faktiskt. Mm. Länge. Ja, och det verkar precis som att trudelutten känner Alexander Soros också. Så förvånande. Mm. Ja, alltså den där jävla trudelutten. Han måste Han måste, måste vara skådespelare. Är så jävla efterbliven. <laughs> ja, jag vet. Vi får Nej, men se. grann återstår se. Ja. Nu såg jag att Tacke ju hade gjort en stor intervju med hans bror. Ja, den såg jag. Mm. Alltså, jag har inte sett den än så men oh, lustigt nog så var, han, var ju han på precis motsatt sida. Ja precis alltså. Ja. Mm. alltså. ja. Tänka sig. Ja. Nej. Jag, är, sagt, jag är inte vidare imponerad av du Det är jag inte så jag, är fan alltså han måste vara skådespelare. Han ja det är för jävla dumt alltså. yeah. Ja det är så ja. Det är samma, Five Islander överhuvudtaget. Ja. ja. De fick, ja. ja. Mm. Ja, ja, ja men det där är väl behovet av, av skådespelare högst egentligen, eller störst. Egentligen. Ja alltså det går, det går... På ska man ha... på folket. Ja. Verkligen. Ska man ha ja, något ...det är ju vad de har gjort. Ja, men ska man ha något fortsatt moment i det här då måste man, nu måste man ha såna som så, Lindsey Graham. Mm. Alltså. Mm. Och tror du också för en viss ja, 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 visst. Faktiskt, det är en viss mål. Erdogan försöker naturligtvis i det här och säger att Israel har nått den punkten på förintelsen eller folkmord då som uh -huh. skulle göra Hitler avundsjuk. Ja, <laughs> det kom där. <den. laughs> ja, säger vad man vill alltså, men han kan. Mm. Nej, det kan han. Det kan men han. Det har gemensamt med Lindsey ja. Graham. Men du hoppade över den här uren som var till salu i. I. I Aktivs. Om yes, ja det gjorde det. Vill du ta något om den? Alltså? Ja. Ja, Nej, var... Jag tyckte det var lite lustigt på den, alltså. Det är en U där som... Ja, om Kina köper den så har de ju lagliga rätt till Arktis nu. Alltså. Ja. Det är lite lustigt att du kan köpa en U ja. ja. Det är ett land och var ett land. Ja, ungefär så. Faktiskt. Mm. Ungefär så. Är det rimligt att enskilda intressen ska äga på det sättet? Det är, inte det, det är ju inte det. Nej. Man får vara lite trög i huvudet och barnslig om man ska tycka det. Mm. Eller väldigt svensk, vilket är samma sak. Det är kanske är samma sak, jag vet ja. inte. Ja, Ja, ja. I Indien säger de i alla fall att den amerikanska eran av dominans är över. Det är ja, det är, det. Mm. Det, det är ju också ett starkt uttryck i det här läget. Det är det och det är ju ingen liten världsspelare, Indien, bara i kraft av sin befolkning, alltså mängder. Ja. Och frågan är alltså vad var det här för någonting den här Trans AI-festivalen? Var det liksom en tack och avskedsföreställning det där? Eller var det ett anslag till en utveckling som leder till avvecklingen eller Ja. Jag tror mig på det. Ja. Det var nog början till slutet. Jag tror fan vi ska ha ett spektakel i Sverige nästa år. Det där. Det ja med. men lite så. Ja, vi får, vi får se. Då kan ju de gå och springa runt där med sina hillebarder och grejer där. Mm. Mm. Ja. Men vet du kanske. bestolen kommer in i bilden också. Vi mm. ska last i Sverige. Ja. Wolodarski. Ja. När ska vi inse att de leende diktatorerna snurrar runt oss. Ja. Xi Jinping jo. och... Wolodarski, ja. Wolodarski. När, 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 mm. ja, när ska vi inse att vi lever i en valutaregim? Ja, jag vet inte. Jag tror de här leende diktatorerna är medvetna om det. Ja, nej, men jag tror ja, faktiskt det kan jag. vara så. Jag tror, jag tror de är medvetna om att de inte kontrollerar telekominfrastrukturen också. Så kan det vara. Mm, kanske inte ens kraftproduktion och sånt där. Jag, jag tror de är medvetna om de här frågorna. Ja, det det, finns det finns känns som att... Du kan ha rätt i det alltså. Ja. Det är inte ofta jag har men även blind hittar gården ibland. Ja. Jaha, den här äh, konst, Ja. ja. Väl, väldigt konstigt, den här fotografen där. Lennart Nilsson, ja. ja. Det verkar ju de som här, att... Det, har, ja. Vår generation växte ju väldigt, verkligen upp med honom. Alltså, vem fan var inte fascinerad av hans bilder? Mm. Men så finns det något dunkelt och cinistert som Caroline ska göra och så vidare och så vidare och så vidare. Och så vidare och så vidare. Och så, vidare. Men, så, är det... så var det med det, med det lilla, lilla och... Och... Ja, mm. ja, men ungefär så. Men, men det är sagt att det är det fortfarande fantastiska bilder. Mm. Det, det kan man ha ja, och, mm. och på ä, ä, ja, ETC där, konstigt alltså. Vi behöver ett uttag från sionismen. Vad konstigt. Vad ja, fan, är hon antisemit, även? Ja, jag vet inte. Hon är judehatare. Det, det, det sa ju han... Kjell Werner där, Kent han. heter han. Ja. Kent Werner, ja, ja. Det är ett kodord för... Ja. Ja, ja. Mm. Frågan är om Kent är så dum i huvudet? Det tror inte jag. Nej, det tror inte jag heller. Och är mm. oui, han är så, fan, det så är det bara att beklaga som vanligt. Men nej, ja. det har jag svårt att tänka mig. Men. Ja. om ja, men, inte annat så visades väl det ganska tydligt av det faktum att han var inte vidare intresserad av att föra någon diskussion om de här sakerna. Det kan ju bero på. Antingen, det är väl en av två. Antingen så är han snäll och vill liksom inte skämma ut sina mm. Eller så vet han att han kommer att bli utskälld. Ja. ja, det är omväxlande tider bland stjärnor och länkar då, då. I de här mellotiderna och med... Ja. Aurora Borealis kanske. Ja, satelliter, stark... Och, och sen kommer ju den här konstiga då i, i världens historia. Mystiskt uppdrag 41, tysk ledare landar med fallskärm i Skottland. Mm. Och det är alltså Rudolf Hess då som är i, i farten här. Och, ja. ja, hans ja. Ja. Och Den där artikeln kom, den kom upp, den, den, står, den var daterad häromdagen bara. Ja. Men jag, jag googlade lite grann och hittade exakt samma jävla artikel från redan eh, 2018. Ja. Men det stod ingenting och det stod inget om att den uppdaterades eller ja. Och sen texten var likadan också. Det var en länk med en Youtube-film. Ja, det är ju konstigt. Mm. Ja. Och jag, jag skrev ingressen så här och ingen har sagt ett ord om det här. Ingen alls. Och nu, så nu kommer det upp då. Vi har sagt om hur mycket som helst. Alltså. Finns det finns ja, hur det idag, mycket då. som helst på bloggen om det här. Sen länge tillbaka. Hur var, hur, helst, var, jag ja, hur var det egentligen i verkligheten då? Det här. och Churchill blev första amerikanska hedersmedborgaren. Eh, det, det ordnade ju då Joe Biden då. Var det Biden som ordnade det med? Churchill ja. också? Okay. Nej, nej, förlåt, alltså, inte, inte det. Churchill, han, han fick ju det på grund av Hess. Alltså, för hans, mm. han, han, gick, han gick ju med amerikanerna där. Och, och då, då, ja det var, det var Kennedy som gjorde det. Och eh, ja, och, och Raoul Wallenberg blev den andra hedersmedborgarna. På alltså. mm. Joe ja. Bidens bevåg. Mm. Och, och Hess var så jävla korkad så han åkte dit och hade inget påtryckningsargument överhuvudtaget. Ja, ja. alltså. för, för att då City of London skulle bryta med Wall Street. Mm. Mm. Och Kan det vara så att ja, när han fuktade ur då Hitler? För han visste ju om en massa saker i de här förhandlingarna med Himmler vi, via Hewitt och det här. Han visste ju det och inget. Då, då, då var det ändå hans position som diskuterades. Det är och operation Barbarossa där, för ja det var ju jättekonstigt där. Invasionen av Sovjetunionen och Nazi-Tyskland och många av dess allierade i axeln med start söndagen den 22 juni 41. Och Hess han flög ju i maj då innan det här ja. alltså. Ja, må det knappt ja, ja. Mm. Och, och där försöker kort alltså, korta tidsperspektivet. Där försöker alltså Hess då på eget... Han blev ett galen sa Hitler. Ja, Hitler så ju det. Efter natt så kvällen innan haft ett jättelångt samtal med honom. Mm. Ja. Ja, jag vet jag tycker, inte. Det där är liksom... jag, ty jag tycker ändå avslutningen är bäst på den här artikeln faktiskt. För under sitt sista besök i fängelset i mars 1987 då har han alltså suttit där sedan 46. -år. Uh -huh. Fick sonen Wolf Hess se att fadern var mycket upplivad och antydde att han kanske snart skulle bli frigiven. I alla år hade västmakterna pe vä pekat på att Hess hölls kvar i fängelse på begäran av ryssarna. Därför väckte det sensation, och uppgifter i media, i april 1987 hävdade att den nya sovjetiska ledningen under Gorbachev var beredd att frige Hess. Men då blev Hess så jävla glad så han står sig som en, en, en kabel. kabel ja. Han sitter i över 40 år av fängelse och när det är väl börjar komma då ah, han... kan mm. inte ta... Han är så institutionaliserad och skadad så han... Ja. Ah, han gör en krig. Jag vet. Ja. Helvete vad dåligt alltså. Fy fan vad dåligt. Ja, det är lite konstigt. Det enda som är konstigt är att han, han fick leva så länge i fängelse. Jo, ja. men det berodde väl på att han hade någonting som kunde, någonting ha, kunde, kunde tas fram. Ja. Uh -huh. uh -huh. Och en uh -huh. sak är nog, är nog ganska säkert att det... Uh, jag, tror att, jag tror inte de som motverkar den djupa staten uh, var så dumma så de lät bli att dokumentera det här. Det tror inte jag. Knappast. Uh -huh. Och sen med, med det sagt också. Såg du hans döda kropp eller? Nej. Nej. Inte jag heller. Inte jag heller. Nej. Nej. Så det kan ju faktiskt vara någon som motverkar. Alltså, nu är du död. Så alltså, kan han mm. leva sina sista år i frihet. Ja. Men det... det här var ju mycket speciellt alltså. Det är hyfsat jävla... Med... Det där är något av det märkligaste under hela andra världskriget, den här hästgrejen. Ja, det, det är rätt så mm. märkligt. ja. Precis alltså. Mm. Och när det inte kan bli dummare alltså. Den kommer till nu om inte Jane. Mm. <laughs> Jan E. Ja, Manuel. Alltså, ja, ja. Han vill privatisera mm. kriminalvården. Mm, klart han. Efter sina o, ja, efter liknande framgångar med. Ja, vården av unga. Ungdomsvårdshem. Ja. Jo, mm. jo. Visst. Vad kan, det gå det fel? vad kan gå fel? här går nu? Vad kan gå rätt? Jag vet inte. Det är snabbare att svara på den frågan. Ja, <laughs> faktiskt. Alltså. Det är samma. Samma, eller ja, Det är egentligen enstaviga svar. Ja. Det. Vad kan och, gå rätt? Och, bok, och, gå och den här ja. boken då har man nu läst igenom. Om Swedbank Honungsfällan där. Mm. Ja, och det är ju konstigt alltså. För, mm. för det här sitter ju ihop precis som det här med, med Hesse är rätt uppenbart och se liksom. Vad då? Mm. Helmut Ternberg kände väl för fan till Barbarossa. Det gjorde ju hela statsledningen här i Sverige. De hade ju mm. möte på Särö om det var Ja. Och, och hur kom det att svenskarna kände till det här det är ju i princip innan Hitler kände till det här? Det är ju jättekonstigt. De hade tur. Ja, precis. Alltså, de hade ju han där. Ja, skiffergubben där ja. Han mm. ja, med pennan och pappret. Han ja, med pennan och pappret. Och sommarstugan. sommarstugan ja, mm, Ge mig två veckor. Så. Ja, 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 ja. Och, och ja. boken om Swedbank då, då och vila på indicier och, och man försöker liksom få det här att låta som något konstigt istället. Ja. Och kan det vara, för det kan ju vara så här om man drar det lite längre bak så här, att man man fälldes av Sovjetunionen för att de som bekämpade den djupa staten skulle få problem och inte kunna använda den befintliga strukturen organiserat. Och, och här är vi ju precis i trakterna med Hess alltså. Mm. Mm. Och, ja, han sa ju det Vladimir Putin också, det var mycket tragiskt det där med att man fällde Sovjetunionen för att släppa in de här förplundringen. Men det fanns nog inte så mycket annat att välja på om man ska vara ärlig. För det var jävligt korrumperat redan innan. Alltså. Mm. Och, och, och naturligtvis vill alla de här oligarkerna plundra då och, och i besittning och bli i besittning av de ryska naturresurserna. Och, och det här med motverkan då, Andropov, Reagan, Gengbiao och så vidare. Mm. Han som, som gav bort och infrastrukturen och så vidare. Ja, och När Folkrepubliken Kina grundades blev Beijang utsett till Kinas ambassadör i Sverige samt minister i Danmark och Finland och han blev senare ambassadör i Pakistan, Burma Albanien också. och sen be också befordrades han att ta ha kontroll över tv och radiostationerna i Peking för att underlätta arresteringen av de fyras gäng. Vems gäng det där var? Ja, det var som det var. Alltså den 23 januari. Det, det, det fyra gänget hade en femte medlem som var Ja, ja, ja. 77 blev han formellt utnämnd till chef för den centrala KKP-ledningen, så kallad femmannagrupp med ansvar för den nationella propagandasektorn. Denna påsadan fram till dess att gruppen upplöstes 78 och partiets centrala propagandadepartement återbildades efter och åter, och avskaffats som institution vid kulturrevolutionens begynnelse 66. Och ja, vad ska man säga? Han gjorde ju den här lustiga grejen med att ge bort kontrollen över telekominfrastrukturen till svenska Ericsson och det får man väl säga så här, så dum var inte han. Nej, Nej. vi kan ju också tillägga då att han hade en adept ja. som hette Xi. Ja. Som idag är där han är i Kina. Ja, <laughs> ja. Mm. Men det är en ren tillfällighet naturligtvis. Ja, ja det är klart. Ja. Det är, inte, så, det är, så, så är det. ingenting egentligen. Ja. Så. Mm. ja, jag vet inte liksom. Och, och de här historierna går tillbaka då till 80-talet också för det kokar ner. Så det, det går liksom ihop det här med, med bankerna över tiden, vem gjorde vad och varför och så vidare. Och så är det är samma lilla fina gäng som följer med hela tiden de här olika utvecklingsförloppen och finns i alla positioner överallt där det behövs. Så är det. Ja, faktiskt alltså. Det, det, det är lite speciellt alltså. Uh, ja... Ja det är lite Det finns inget annat land så vitt jag vet som har mm. ett sånt företagskluster. En sån familj som... Mm. Ja, ryska påverkanskriget är det man har pysslat med det här. Ja. Jag vet inte om man liksom... Det här är nästan gjort för att uh, vem som helst ska fatta att det här är konstigt. Det måste vara så eftersom det här är ja. skrivet på svenska och det därmed riktar sig till en svensk publik. Ja. Ja. Den svenska allmänheten. Mm. Ja, löftet till oljepamparna. Han vill ha 10 miljarder säger han, men ja. Donald Trump alltså. Mm. Ja, och Sida miljoner i bistånd, gjorde kometkarriär. Ja, en snubbe där. Ja. Ja. Han var troligtvis den första Ja. Och ände och sist. sist, sist ja. Har <laughs> aldrig varit förr och aldrig varit efter. Nej, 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 nej. nej. Det var en gång hundra mm. Ja. Och jag vet inte vad man ska säga alltså. Nej. Mm. Det solstormen, solstormen solstor, det kan ju slå på elen och driva upp priserna. Det är klart det kan driva upp priserna. ABB, alltså, registr ABB registrerat i Schweiz bland annat. Mm. Ja. ABB finns även i Kina. Ja. Faktiskt. Ja, det är lite speciellt, Om man nog säga. Ja. Och tydliga tecken. Därför är Putin rädd nu. Mm. Omslag på Aftonbladet. Ja, var inte det Voffi, eller? en gamla favorit. Ja, jag tror det var det. Va? Mm. Det är väl allt som behöver sägas då. Ja. ja men det är fan Voffio, det är då Bert Schert, geto Det är fan mm. komik. Ja men det får man väl säga va? Ja, ja fan det är pinsamt att se och då. Ja. Faktiskt. Faktiskt. Ja jag vet inte vad man ska säga alltså. Nej. Nej. Det är, mycket att säga att, det, det, någonting, det är som sagt det är pinsamt med de här är, är fake större i gammelmedia mm. och så. Men det är fan inte mindre pinsamt inom alternativa medierörelsen i det här landet. Nej, nej det, det, kan, man, det kan jag hålla med dig om. Alltså, jag jag tyck, fattar att du det kan vara så jävla... Ja. Ja. Jag menar, kan man inte dra ut någonting i förlängningarna? Det verkar ju inte så. Överhuvudtaget alltså. Mm. Och skuldmättnad finns fortfarande inte och Wallenberg finns sådär mycket ungefär. Liksom. Ja. Telekominfrastruktur och kraftproduktion det, ja. Ja, det är fan mer avlägsnat än monetärmekaniken. Mm. Jag andra. menar när man, det man att... ju, när man börjar med här talman då. Och, mm. och Jimmy liksom blir gjort åtlöj på det där viset. Mm. Och, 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 ja, vad ska man säga liksom. Vill du, ha en, han, vill du ha han, han, en autograf? Liksom? <laughs> nej. Jag röstade på dig. Liksom. Du hade fått skriva det i mina skinkor. Ja, du har fått röst... skriva det överallt innan. Du ja, ja, måste ta ja, ja. ansvar. Ja. Ja, och Jimpan blir sen. Han måste ta ansvar. Ja. Det gäller nog dem allihop. Det, det börjar bli dags för dem att ta lite ansvar. Och det är väl ingen av dem mm. som ser fram emot det. Ja, men alltså, Man kan säga så här. På de här stora företagen borde det finnas affärsstrategier men det borde finnas affärsstrategier även ur ett makroperspektiv för ett land. Liksom. I den mån vi nu håller på med export och import och såna grejer. Och vilka politiska utvecklingsförlopp kan tänkas leda till vilka konsekvenser? Givet att man då har ett syfte med verksamheten som ska vara för allas bästa. Hur svårt ska det här vara egentligen? Det ska vara så svårt som man gör det. Här. Mm. Inte mer, inte mindre. Alltså själva frånvaron av ja, uppenbara Nyckelfunktionerna alltså. Det gör ju att man undrar är det någon annan som har bestämt det här? I syftet allting, är det för att kanske? Kanske. Jag är osäker där alltså. Något så so otroligt osäker. Ja. Mm. Det är ju märkligt alltså. Det måste man ju säga. Tjå. Ja. Det, är men det enda som är mer märkligt än att de håller på det är ju att svenska folket tillåter dem. Att, att folk mm. Men det, det är ju som Gösta där sa, det var väl Gösta som sa det va? Vi hade inte kunnat hålla på som vi gör om folk hade fattat mer än vad Nä. de gör. Så är, det ju. Ja. så är det Ja, Med andra ord man har en ledning man förtjänar. Mm. Man har ingen annan faktiskt. Nej, faktiskt. Och kommer aldrig att ha. Mm. Det är helt säkert. Det är helt jävla säkert dessutom. Och det här är fantastiskt att få göra tillsammans med er. Ja, det är skönt att slippa och göra det här ja. Det är helt trevligt att ha flera om det här faktiskt. Ja, Det går det... bra så länge man inte känner till något annat. Visst, så blir det. Mm. Man, när man väl har fått smak på annat i det här så vill man ju gärna inte bli av med det. Nej, det vill man inte gärna bli. Nej, nej, man, nej, man vill nej, inte tillbaka till ensamheten. Nej, nej, nej. nej, nej, nej. <laughs> Men det behöver vi inte oroa oss för heller. Den mm. tiden är förbi. Den tiden är förbi, ja. Precis. Ja. Kapten ut ur säcken. Ja, och tiden för det här myset är väl lite sådär också. ja... Det, mesta, godhet, ja, det mesta av det vi pratar om nu det är ju så att säga kända storheter. Saker som ni är bekanta med, ni kanske kan få ett uppslag till något nytt och så vidare. Så där. Men det, det är ju fortfarande så liksom, att det är ju närmast häpnadsväckande den aktivitet som råder i ja, de politiska sfärerna eller på alternativsidan, vad det är för någonting alltså. Mm. Det är konstigt. Ja, när du håller upp det mot verkligheten och, så ja, då blir det så jävla märkligt. Ut. Ja. <laughs> Så. Så. Men det är min, alltså, jag tagit en snabb här, det var ju Marcus som delade. Igår. Sverige, är vi är först med att sänka räntan här nu då. Ja. ja. Och det är precis som Marcus skriver, och det är de som gör varför då, alltså, mm. som Marcus skriver. Det är för att vi sitter mest i skiten. Ja, det är nog inte de som sänker först som ligger bäst till. Nej. Nej. De som inte behöver. Nej, men så ungefär gör det bara ändå. <laughs> För de vill inte tjäna så mycket. Ja, ja. ja. Mm. Är det. Snart Ni är det ska som sagt ha det största tack och eh, ja, snart är det onsdag och eh, vi får väl önska varandra en trevlig kväll så här i den kort tidiga värmen som snart ska försvinna och döljas i bort. snö. Ja. Ja, det blir östliga kalla Ja, nej, Jag tror inte det blir, det är ingen fara. Jag tror att <här> vi, ja. jag tror att vi står, kommer få en fantastisk vår faktiskt nu. Jag tycker redan det har varit ganska fantastiskt, lite kall och så men ändå varmt. <här> den där decimetern snö häromdagen den kunde man vara skit i. Ja, vi fick ju två decimeter blötsnö för några månad sedan. Det kändes ju som det kunde kallas. Samtidigt det försvann ju på två mm. ja, år. Ja, med det kära vänner så önskar vi er en trevlig kväll och så hörs vi senast på... M Munsta, Munsta <laughs> <laughs> Eller frunsta kanske! <laughs> maybe, maybe. <laughs> you never know before you know! Singling. You know. 嗯嗯，好嘞、uh。Oh,